Alltså Mike, jag vill sätta igång direkt. Det känns som att vi har så jäkla mycket att prata om. Och jag menar, både nu när vi träffades här och nu och även när vi pratat i telefon så är det lätt att vi börjar prata om allt ifrån Neil Young till den svenska antirasistiska rörelsen. Mm. Det kommer vi säkert göra nu också, men låt oss börja från början och låt oss prata om din bok. Mm. Bara slår på den så man hör liksom tyngden i det. 548 sidor var det ungefär. Kampen om Sverige från socialism till nyliberalism. Ah. Den här har jag ju med all ödmjukhet försökt ta mig igenom. Men det är mest teoridelen som egentligen tycker jag är tung. För att, alltså, kommer man förbi den så är det ju egentligen bara upprepande och massa fakta egentligen. Alltså, ja, och den är... Det är inte lätt att ta sig igenom den. Det betyder inte att det är negativt på något sätt, men det är matigt. Ja, men det är det. Och det är också... ingenting man sträckläser på en kväll innan man går och lägger sig. Nej. Och det jag tänker att vi ska göra här, för att den här boken innehåller så mycket göttigheter. Mm. Och jag vill ju på... i den mån det går försöka se till att det här samtalet ger folk en kärna av vad det är du har ägnat x antal 100 eller 1000 timmar åt att försöka få ihop här. Ja. Alexander Bard kallar ju... Vad säger du? Jag kan visa upp boken i kameran. Ja. Så här ser den ut. Och den går fortfarande att hitta. Den ser ut på premissförlag. Får jag verkligen hoppas. Så man kan köpa den och ta sig igenom den själv. Ja. Men första gången jag hörde talas om dig, det var ju Bard som sa fan, måste med Mike. Han är ju svenska vänsterns hopp. Okej, det vet jag inte. Så han pitchar ju dig som vettig vänster och den svenska vänsterns hopp. Vi får se om jag gör en besviken nu efter det här avsnittet. Men jag känner ju Bard privat, så där, vi har träffats en del gånger. Så att, han sa att han skulle lobba lite för mig. Sen har vi haft lite kontakt vid sidan om också. Mm. Lite så där. Jag kommer ihåg att du hade något samtal med han som är chefredaktör för Kvartal. Ni pratade om konservatism och sånt. Just det, och så Jörgen Wittfeldt. Ja, precis. Och så pratade ni om konservatism och där. Och så kom jag och skrev till det efterhand att jo, fast det finns olika former av konservatism och sådana saker. Och och lite så. Mm. Som ideologier, som jag har skrivit en bok om ideologier, så är ju ideologier det jag kan, så att säga. Mm. Inte att jag är expert på det, men jag har läst en hel del. Men man kan liksom ändå pitcha dig som statsvetare, författare och skribent. Mm. Du har skrivit på Kvartal. Jag har skrivit essäer också för Dagens Arena. En hel del. Och lite. Sen kom ju Stigman Ljunggren som också skulle varit med här idag egentligen, men som inte blev någonting. Vi kom ut med en antologi nu i oktober också som heter 2071. På spaning efter socialdemokratins framtid. Just det. Så att jag har två typer boksläpp. Den ena är egentligen bara redaktör för, men i år. Så att det har hänt lite i år. Ja, Stigbjörn är en kul karaktär som jag verkligen kan rekommendera de som lyssnar och tittar att ta del av. Han är otroligt smart och jävligt rolig att lyssna på. Filur liksom. Mm. Och han var med i Hur kan vi live för... Ja, det var när vi körde under corona, vi körde helt digitalt, så hade jag med honom i ett samtal på länk. Mm. Men vi har ju snackat länge om att han ska vara med här och göra ett avsnitt också. Han får komma upp ensam någon gång. Fan är han någonstans? Han var i Uppsala nu tror jag. Mm. Han bor ju i Blekinge, flyttat ner där, för han har ju blivit chefredaktör för Sydöstran. Precis. Men han har ju fortfarande en del kopplingar kvar till Uppsala universitet. Han har varit typ uppsatshandledare och sånt. Han har jobbat där lite så många år. Han doktorerade ju där. I statsvetenskap. Men han tog jag ju kontakt med när jag började skriva den här boken våren 2014. Och vi har haft kontakt sedan dess. Vi har inte träffat så många gånger än fysiskt, men vi har väldigt mycket kontakt över digitalt. Och han har ju blivit min mentor egentligen väldigt mycket. Både i egenskap av statsvetare och egenskap av någon socialdemokrat. Liksom. Och det är intressant det här mötet mellan liksom en yngre man och en äldre man inom en profession, eller man ska säga ett yrke på något sätt, och att man hittar varandra. Det är rätt intressant, den relationen och det samspelet. Hur då menar du? Nej, men liksom, jag tycker man kan säga inom väldigt många olika typer av i livet mellan yrken, att en yngre, inte alltid behöver vara en man, kan vara kvinna också, men oftast genom historien så har man liksom en yngre man som söker sig till en äldre man, och en äldre man söker sig till en yngre man, och i någon form av intellektuellt utbyte väldigt mycket.
Det finns massor, typ Nietzsche, Wagner. Alltså det finns den där genom historien med olika personer. Nu säger jag inte att jag är Nietzsche och Björn Wagner. Men det finns alltså det där. Och det är väldigt intressant för att den yngre personen kan dra nytta av väldigt mycket ackumulerad erfarenhet. Och den äldre personen gör också att den får tänka nytt kring saker och ting och inte stagnera i sitt tankesätt. Just det. Så att det finns ett väldigt liksom, intressant symbiotiskt utbyte där mellan två sådana personer i olika generationer. Mm. Det är inte att förneka och förkasta, faktiskt. Tips till alla då. Tips, skaffa en mentor, ja, eller bli någons mentor. Ja, precis. Jag är lite för ung för att bli någons mentor, kanske nu, men om 20 år kanske. Hur gammal är du? Jag är 31. Ja. Så att, och den här boken ska jag säga att den blev klar i september 2016. Så det tog 4,5 år innan den blev publicerad. Det var rätt svårt att hitta någon som ville publicera. Varför då, tror du? Alltså det är ju jättesvårt att bli publicerad om du inte har kontakter. Alltså det går i princip inte. Men jag gav mig fan på att den skulle ut. Så att jag höll på i 4,5 år. Mm. Och jag publicerade först en egen liten upplaga själv och de tryckte upp en egen. Så att den hette egentligen Kampen om Sverige från socialism till nyliberalism? Frågetecken. Sen hade jag några kompisar, inklusive Alexander Bard, som sa att ta bort det där frågetecknet för att det är ju ett konstaterande, det är ju inte en fråga. Så då gjorde jag det och lite snyggare omslag och sånt också. Så att det var rätt, och jag började skriva den som sagt våren 2014, så det är ett projekt som har pågått rätt länge. Mm. Men jag är lite så envis av mig att har jag bestämt mig för någonting så blir det så. Sen får lång tid det tar, det är svårt att utröna, men... Och vad får en ung man att sätta sig ner och börja skriva en sån här bok? Viss mått av Aspergers kanske, men det måste vara extremt nördig kring någonting. För mig var det väldigt mycket så att jag skrev en uppsats på samma ämne först i statsvetenskap. Och jag kände att jag inte kunde släppa det. Jag var tvungen att veta mer. Vad hette uppsatsen? Den hette typ så här, en nyliberal hegemoni, frågetecken, en studie om den samhällsideologiska förändringen i Sverige, eller någonting sånt där, väldigt fantasilöst titel, som uppsatser ska vara. Och den går också att läsa på allting upplagt på internet, så uppsatser.se eller någonting sånt där, om man kan leta upp den. Och jag kände så här att shit, här är så mycket mer som jag vill läsa om och lära mig om. Och den här, plus att det är ingen som har skrivit om detta innan. Det är ingen som har skrivit om den här samhällsideologiska förändringen kring socialism och liberalism och sånt som pratats väldigt mycket om inom arbetarrörelsen, om att det här paradigmskiftet, ideologin och ägt rum och sådana saker, men även en del inom högern. Och det kände jag så här att jag måste skriva den boken. Jag måste också bena ut vad nyliberalism är, för det är ingen som har gjort innan heller. Så det var för mig, det är alltid så med skrivande att det är terapeutiskt, att man skriver framförallt först för sig själv. Att skriva är en sak och publicera är någonting annat. Att publicera är någonting som är väldigt egoistiskt egentligen, och det handlar om att, liksom så här, att man ska blotta sitt ego och liksom så här, få bekräftelse och sånt här. Skriva kan man göra bara av en terapeutisk anledning, men varför man publicerar det egentligen är någonting annat. Det är två olika saker. Och vad var det för resa du gjorde när du skrev den här boken? Vad var det som var terapeutiskt för dig att skriva den svenska liksom, ideologiska förflyttningen, om vi så ska kalla den det, från socialism till nyliberalism? Jag klarar ut en hel del frågetecken kring vad saker och ting faktiskt är och vad faktiskt som har hänt. För att det är väldigt mycket så anekdoter och liksom historier och sånt här som man inte... Okej, stämmer det eller stämmer det inte? Och mycket sådana här myter som finns också även inom arbetarrörelsen om just den här nyliberaliseringen av Sverige och Olof Palme och sådana saker. Hans död när han mördades, och så liksom öppnades på de här slussarna fritt för nyliberalismen att komma in och sånt i Sverige. För det är ju inte sant. Det kan vi komma till sen om ni ska ta det. Men vi behöver nog börja lite längre bak. Va? Var ska vi börja någonstans? Men inte, jag börjar någonstans, alltså, vi kan börja redan alltså när socialdemokratin började etablera sig på 30-talet och börjar liksom, vad ska man säga, ska rädda Sverige ur den här ekonomiska depressionen och sånt, vilket de här klassiska liberalerna inte verkar klara av och högern verkar inte klara av, och det där etableras just den här socialdemokratiska hegemonin som där man styr i oavbrutet i 40 år från 1936 till 1976. Det finns inget annat parti i västvärlden som har styrt så pass länge i oavbrutet och aldrig haft statsministerposten så pass länge i något västerländskt land. Och sen där har vi 1968 vänstervågen, 68 vänstern som är väldigt
etablerat begrepp både inom vänstern och högern. Och det finns mer eller mindre konspirationsteorierna om högern fortfarande, om att det är 68 vänstern som bryter ner liksom Sverige, och än idag infiltrerar de fortfarande de kulturella institutionerna och sådana saker. Och det är ju delvis sant och delvis inte sant liksom. För många av de som var med i 68-vänstern, de blev ju snarare högermänniskor sen. Om man tar som Robert Aschberg till exempel, som var maoist på 60-talet. Men sen under 80-talet blev en frontperson för TV3 och Kinneviksgruppen som bröt det statliga liksom, TV-monopolet och så vidare. Mm. Det finns flera sådana exempel. Men 68-vänstern är intressant, för att 68-vänstern och vänstervågen var inte ett uppror mot det borgerliga samhället och högern, utan det var ett uppror mot socialdemokratin. En socialdemokrati som man ansåg hade blivit allt för paternalistisk och liksom förmyndarmentalitet, och som styrde över hur vanliga individer skulle leva sina liv och sådana saker. Medan 68-vänstern handlar väldigt mycket om individens frigörelse. Men LO och det socialdemokratiska partiet förstod sig inte på vad 68-vänstern var. Man trodde det bara handlade om att okej, vi måste typ socialisera en del företag och sådana saker. Sen kommer det bara lösa sig. Men det handlar egentligen om något mycket djupare. Det handlar om liksom att man skulle... 68-vänstern handlar väldigt mycket om att bejaka liksom individen i det här väldigt statliga kollektivistiska samhället. Och i och med att socialdemokratin och arbetarrörelsen inte förstod sig på det där, så tappade de den bollen liksom. Men det här motståndet, eller den här motståndet mot kollektivistiska förespråkande för det individualistiska med alltså drogliberalism och sexfrigörelse och alla sådana saker. Högern plockade upp det istället under 80-talet. Och det här liksom att, så ansatsen från 68-vänstern, och det här tycker jag är så fascinerande när jag läser din bok. Det de ville göra var ju snarare att bryta mot det här överstatliga. Tala inte om för mig hur jag ska leva mitt liv. Ingen ovanifrån ska se åt mig vad jag ska göra, oavsett om det är som fabriksherre eller liksom statsminister. Det spelar ingen roll. Ingen jävla gubbe ska tala om för mig hur jag ska leva mitt liv. Exakt. Och det var väl också medborgarrättsrörelseklustret i USA präglat väldigt mycket av. Och studentupproren i Paris och sånt som var samtida. Men arbetarrörelsen fattar inte det här. De förstod sig inte på tidsandan. Men högern och de förstod sig på vad det här handlade om. Och de tog det här individualistiska och bakade då sen in det i sin egen liksom, ekonomiska politik och kombinerade det med varandra. Vilket gjorde att de blev helt plötsligt i takt med tiden och blev också på något sätt liksom, politiskt sexiga. I att de ju drev någonting som var liksom, kamp mot etablissemanget. Att vi måste liksom, frigöra människor. Vi måste, liksom, alltså, jag menar fram till liksom, den borgerliga regeringen tillträdde 76 så fick vi inte ens sända radio i Sverige utan reklam. Och de tillät då lokalradio med reklam och friggebodar. Att man fick alltså bygga ett litet hus på sin tomt utan bygglov. Innan det var det ju absolut förbjudet. För att om vi tänker att en människa skulle bygga ett litet hus på sin tomt, det kan ju samhället gå under. Så att, men borgarna liksom sa att det här måste vi ändå tillåta, att en människa ska få bygga ett litet hus på sin tomt. Men socialdemokraterna ansåg att det kan vi inte tillåta, liksom, för det blir ju samhällskollaps. Alltså liksom att, och sen började det här rulla igång liksom, med fler och fler friheter. Och 79 så tas ju liksom, homosexualitet slutar vara en sjukdom och sånt. Det är visserligen en fråga som Socialstyrelsen äger om, det är ju inte regeringen. Men det liksom ändå ligger i tidsandan på något sätt. Var det inte en svensk man som ringde in och sjukade? Jo, det var flera stycken. De som satt på trappan. Har ni hört det eller? Det klassades ju som en sjukdom. Aha. Han ringde till jobbet och bara, jag kan inte komma idag, jag är bög. Ja. Men det är sant. Och då inser man absurditeten i det. Men alla de som satt här på trappan hade för mig hade sjukskrivit sig. Mm. Och de bara, vi kan inte gå till jobbet för idag, vi är homosexuella. Jäkla bra sätt att angripa det på. Ja, liksom. Precis. Och det var ju mycket sånt där, liksom, att det startade TV-monopolet när Ulf Adelsohn, Moderaternas partiledare, han är utomlands och köper en mobiltelefon, tar sig den till Sverige och blir dömd för brott för att de bryter mot det statliga TV-monopolet. För att alla telefoner i Sverige ägs av staten. Alltså, vilket år var det här? Det här var någon gång på 80-talet. Och de personer som har en telefon i sitt hem, vilket är liksom i princip alla svenskar, det är inte deras telefon. Den ägs av staten. Du lånar en telefon av staten. Fram till 1963 så är det förbjudet att samåka i bilar tillsammans. För då konkurrerar de mot kollektivtrafiken. Nej, men du driver. Nej, det är sant. Fram till 1963 så får du inte åka mer än en person i en bil.
Det är ju, och det här har jag använt flera gånger när jag ska beskriva socialdemokratins inbyggda humor. Mm. Det är Roy Anderssonskt. Mm. Ja, precis. Sen vet jag inte riktigt hur det fungerar. Jag tror inte polisen kanske bötfäller människor. Men det var faktiskt så på papper i alla fall. Du, det var ansågs som liksom konkurrens med kollektivtrafiken om ni hade liksom samåkt i bilar. Just det. Sen kom, det var ju också samtidigt i en tid då bilismen började komma. Så att bilar kanske inte så, alltså det fanns inte så mycket bilar på 40-50-talet. Och den togs bort 63 för mig. Och sen kom ju bilarna allt mer och mer, bilismen i Sverige. Så det var ju så kanske en lag som låg, liksom, låg lite efter i tiden, så att säga. Så att, men det var, det är sådana absurda saker liksom. Mm. Som inte, men det, ja. Du pratar ju en del om just det här med ideologisk hegemoni. Mm, mm. Känns det värdefullt att, förklara den lite tydligare? Ja, alltså vad det menas med egentligen och som jag utvecklar det är som att det är att när det finns en ideologisk hegemoni i samhället så kommer dina politiska motståndare bedriva samma politik som du själv gör. Eller det, de kommer driva samma politik som dig eller du kommer driva samma politik som dem. Det vill säga att när du kommer i regeringsställning så kommer du bedriva samma typ av politik som den före detta regeringen. Det vill säga att när borgarna kom till makten 76 så fortsatte de att bedriva socialdemokratisk politik under sina år vid makten. För att den socialdemokratiska hegemonin var så pass stark. Och hur kunde det se ut rent konkret? Ja, det var väl egentligen att framförallt den största saken egentligen är synen på arbetslösheten egentligen. Om vi tittar på full sysselsättning. Mm, full sysselsättning. Och att på 70-80-talet så hade vi en arbetslöshet som låg mellan 2-4%. Mm. Det skulle vara helt otänkbart idag att vi har så pass låg arbetslöshet. Och det drevs aktivt av både borgerliga och socialdemokratiska regeringar att det var en mänsklig rättighet att få ta ett arbete. Och vi måste ha, alltså det är viktigare att vi har låg arbetslöshet och sen får inflationen bli som den blir. För det finns en viss korrelation där att låg arbetslöshet kommer leda till hög inflation och låg inflation leder till hög arbetslöshet. Sen finns det blankande både stiga båda två, så kallas för stagflation. Men normalt sett brukar det vara så där att det pendlar sig. Och då ansåg man att det är viktigt att människor har ett arbete att gå till. Att det är en mänsklig rättighet och sen får inflationen bli lite som den blir. Var kommer den idén ifrån? Ja, det är väl egentligen, det kommer ju från socialdemokratin egentligen och att det här att rätten att ha ett arbete att gå till och ett riktigt arbete och det här daglöneriet som fanns för att man inte hade ett fast jobb utan man fick gå till en ny arbetsgivare varje dag för att få ett nytt jobb, att det skulle bort, att man skulle liksom få rätt till heltidsjobb och därmed kommer man också få möjlighet till semester och sådana saker och hade man heltidsjobb så innebar det också att fackföreningsrörelsen blev stark. Mm. Det finns liksom, det är inte så att man bara vill sätta människor i arbete för att man vill vara snälla mot människor, utan det är också att cementera sin egen maktposition. Fast jag undrar om det kommer från socialdemokratin eller om det förstärktes av socialdemokratin. Ja, för det känns som att det finns ingrott, det är kredot finns ingrott i svensk kultur. Det finns ju protestantistiskt tankesätt där också. Exakt, man ska göra rätt. Absolut, för sig. Det finns ju där. Ja. Alltså, socialdemokratin byggde ju inte det från tomma luften. Nej, utan det fanns, det var därför det fick fäste. Ja, precis. Men socialdemokratin vände det ju till sin fördel. Det vill säga att om du har en stor arbetande befolkning som alltid går till samma arbetsplats är de lättare att organisera. Mm. De kan också se bristerna i sin arbetsplats om de går dit flera gånger. De kan bygga en fackklubb. Vi kan få en stark fackföreningsrörelse som vi sen använder för att kunna genomdriva politiska reformer och så vidare. Så det finns ett självändamål i det där också. Det är inte bara att det är altruistiskt att man vill ha. Nej, jag har svårt att se att socialdemokratin skulle ha kunnat komma så hårt i det svenska folkets ansikte om inte Luther hade fluffat absolut kuken först. Liksom. Ja, det. Jag har aldrig gjort den metaforen innan, men vi testar den. Nej, men vi kör på den. men absolut, såklart, det finns ett protestantistiskt tankesätt där också om att man ska liksom arbeta i sin anletes svett och sådana saker. Ja. För socialdemokratin är ju på något sätt i sin berättelse också inte helt oreligiös. Nej, alltså i sin kristna logik. Ja, liksom, gör de här sakerna och så får du din pension sen. Mm. Alltså, det är ju samma berättelse som att precis göra gott och sen komma till himlen. Och det finns ju väldigt starka så politiska, man pratar om politiska religioner, så finns ju väldigt starka element i det där i arbetarrörelsen. Man hittar på egna sånger och man har kongresser där man håller varandra handen och sjunger Internationalen. Men också att man skapar sina egna myter om typ så här Palme eller Erlander eller Per Albin Hansson, folkhemmet som är någon form av liksom utopi. Och, alltså här, så att,
det finns mycket sådana här kvasireligiösa drag i arbetarrörelsen. Kryptoreligiös, tror jag Christer Sturmark sa. Ja, men det är nog absolut. Mm. Sen finns det ju alla rörelser. Så är det ju. Det är ju inte socialdemokratin enbart. Men det är intressant. Framförallt i totalitära rörelser kan du hitta dem väldigt starkt. Nu sätter jag ingen likhet mellan socialdemokrati och totalitarism. Absolut inte. Men inom alla socialistiska rörelser, oavsett om de är revolutionära eller auktoritära eller demokratiska, så har du det här väldigt starka halvreligiösa elementen i. Mm. Så. Så socialdemokratin var den här ideologiska hegemonen i Sverige i liksom, flera decennier. Mm. Och sen så försökte 68 vänstern egentligen bryta den hegemonin. I alla fall att de försökte skapa en ny socialdemokrati eller en ny form av vänster. Mm. Så att man, eller att den här gamla paternalistiska socialdemokratiska hegemonin skulle liksom gå in i en ny. De vill ju inte ha en borgerlig liksom, hegemoni. De var ju vänstermänniskor. Mm. Så de vill ju ha en ny form av vänsterhegemoni som ser annorlunda ut. Men det blev ju ingenting av den, så att säga. Så att, men, och där är också typ 70-talskrisen, den ekonomiska krisen på 70-talet väldigt intressant. Den strukturkrisen som uppstår när svensk industri inte kan konkurrera med sydkoreansk eller portugisisk eller japansk industri. Bland de svenska varven och sånt, för att svenska arbetare har för hög lön och vi kan inte konkurrera med koreanska arbetare som har lägre lön och som kan producera lika många båtar liksom. Och då får vi en strukturkris i Sverige och den måste hanteras, och tydligen så verkar det inte gå att hantera den krisen på det sättet som vi har hanterat kriser på tidigare, med ett keynesianskt ekonomiskt politiskt tankesätt om att man ska. Och när du säger keynesiansk, keynesiansk, vad menar du då? Keynes var en brittisk ekonom som under den stora depressionen där på 30-talet la fram ett nytt ekonomiskt politiskt tankesätt kring hur man hanterar ekonomiska kriser. Och han menade på att under lågkonjunktur då är det viktigt att man investerar och spenderar mycket så att man får igång ekonomin. Och när det är högkonjunktur så måste vi hålla nere så att vi inte liksom, ekonomin överhettas så att det exploderar. Liksom. Och också att det är väldigt viktigt att vi strävar efter den här fulla sysselsättningen och sådana saker. Det är liksom rent grovt så är det där. Och den där ekonomiska politiken, den funkade inte riktigt på 70-talet. För helt plötsligt kunde vi säga att både arbetslösheten och inflationen ökade samtidigt. Mm. Och det gick emot hela den här föreställningen om att antingen ska den ena öka och den andra funka. Så helt plötsligt hände någonting som alla ekonomiska modeller sa att inte kunde hända. Och då var det så här att andra ekonomer, som de nyliberala ekonomerna som Milton Friedman och sånt, de hade ju sagt att det här kan mycket väl hända och då måste vi göra på det här sättet. Så här plötsligt blev deras teorier nästan över en natt egentligen populära bland de svenska ekonomerna. Och från de svenska ekonomerna så letade det sen in liksom, i riksdagen och regeringen. Och sen förändrades politiken till någonting annat i början på 80-talet. Samtidigt med väldigt stark influens från Ronald Reagan och Margaret Thatcher då, som hade etablerat en väldigt stark dominans i den anglosaxiska världen. Så i början på 80-talet så ser vi den här förändringen liksom att okej, vi måste börja avreglera, vi måste privatisera, vi måste liksom samtidigt som man visserligen höll fast rätt mycket med den här tanken om den fulla sysselsättningen, för den hade man inte liksom övergivit än, vilket man gjorde i början på 90-talet. Och det där är, och det är socialdemokratin som börjar driva igång den när de får makten på 80-talet igen. Så att socialdemokratin börjar sätta den här nyliberala bollen i rullning, inte borgerligheten. Vilket också blir den här paradoxen på något sätt hela tiden, vilket svensk historia, modern historia, bygger väldigt mycket på olika paradoxer. Så att, och det finns fler att nämna. Så, att, så 68-vänstern egentligen misslyckades med sitt projekt att spräcka hegemonin, och då tog de nyliberala bollen egentligen. Ja, de misslyckades. Som en motreaktion mot det överstatliga för att bryta upp det här överstatliga genom att privatisera och avreglera. Ja, precis. Men även prata om den här individens frihet och sånt också mot det här liksom susse-Sverige. Mm. Och, men 68-vänstern, de lyckades väl delvis, skulle jag väl ändå säga, för att
det fanns någonting som försvann där, det här gamla viktorianska, borgerliga, traditionella Sverige. Mm. Det dog ändå där i slutet på 60-talet, början på 70-talet. Så det Sverige försvann och kom inte tillbaka. Så den meningen så var 68-vänstern ändå rätt framgångsrik. Men de misslyckades i den meningen att de inte lyckades få arbetarrörelsen att förstå vad de faktiskt liksom ville. Utan att det var deras egentligen ideologiska motståndare, högern, som plockade upp den där bollen sen. Så kan man påstå då att det 68-vänstern gjorde var att de bröt den kulturella hegemonin? Ja, det kan man göra. Men inte den... Ja, precis. För de vann ju på något sätt nästan narrativet eller retoriken. Mm. Ja, men det kan man säga. Och det kom ju en del för att vi fick ju en fri abortlagstiftning i början på 70-talet och sambeskattningen togs bort och sådana saker. Så det skedde ju saker på jämställdhetsområdet och förskolan byggdes ut väldigt stor mycket av socialdemokratin. Så socialdemokratin såg ändå vissa tendenser i det här. Sen fanns det ju feministiska krafter också som löpte parallellt. Som man fick börja samåka. Ja, precis, exakt. Så det fanns där, så att säga. Man kan nästan säga det som att det finns någon liksom, om 68-vänstern är så här pass stor och så filtreras det ner och så ner kommer en liten, någon droppar liksom så där bara. Och det är det som blir liksom den praktiska politiken av 68-vänstern. Mm. Så lite grann kommer ut, men långt ifrån den här visionen som många av de här radikala ungdomarna faktiskt hade. Och under 80-talet så driver ju högern, inte de politiska partierna jättemycket, men Svenska Arbetsgivarföreningen, det som sen blir Svenskt Näringsliv, de driver ju väldigt mycket sådana här kampanjer om att du ska satsa på dig själv och individen och frigöra människan och sånt. Väldigt individualistisk syn på saker och ting. Och det finns ju någon tidskrift som heter Nyliberalen som ges ut, och här i Stockholm så var det sån här svart spelklubbar och sånt som för bara typ så här, som handlar egentligen bara med typ så här, ett fuck you finger till den socialdemokratiska staten liksom, att om vi vill spela liksom svart spel så gör vi det i alla fall, alltså mycket sånt sådär. Just det. Mm. Och du sa tidigt i samtalet också att du försökte det på att definiera ordet nyliberalism. Mm, mm. I många fall som vi hör det ordet, eller när vi hör ordet nyliberal, så är det som att det används som ett skällsord. Ja, men precis. Och det gör det ju oftast. Det är väldigt få människor som är nyliberaler som kallar sig själva för nyliberaler. Det är ju samma med att det är väldigt få människor som är fascister eller nazister som kallar sig själva för fascister och nazister. Nu säger jag ingen likhetstecken mellan nyliberalism och fascism sådär. Men det är väldigt få människor som gör det, samma med kommunister eller liknande. Nu är ju inte fascisterna här för Nej, att försvara sig. Inte nyliberalerna heller. Men så är det. Men det intressanta är att begreppet nyliberal och nyliberalism, det är högern själva som kommer på det. De ska översätta en fransk bok som heter Le Noir Liberalism. Och då blir det nyliberalism som Timbro ger ut. Vilket år är det här? Detta är skiftet 70-80-tal. Mm. 81 tror jag, något sånt här. Och de ger ut en bok där de själva lanserar det här begreppet. Så att det är högern själva som kommer på begreppet nyliberalism. Mm. Inte vänstern. Mm. Det är också en av de här paradoxerna. Sen används ju det väldigt mycket som ett skällsord, och högern får i princip överge det för att vänstern tar det så, claimar det så pass mycket så att det går liksom inte ens att använda längre. Det är som woke. Ja, men precis, exakt. Så det är väldigt intressant. Så att de som är nyliberaler idag kallar sig oftast enbart för liberaler eller klassiska liberaler. Mm. Men det är intressant, för de har en egen tidskrift också under 80-90-tal som heter just Nyliberalen eller någonting sånt här, så att det hängde med ett tag tills man fasade ut det helt och hållet. För nyliberalism associeras egentligen bara att man vet, du vill ju ta bort hela välfärdsstaten och privatisera allting, och det är ingenting som man vill bli associerad till med i Sverige, eftersom det fortfarande finns en väldigt stark förankring att vi ska fortfarande ha Systembolaget liksom och en välfärdsstat. Så du kan liksom inte komma med den där agendan och kalla det för nyliberal, precis som du inte kan kalla det för kommunist. Det är nästan så att man sätter likhetstecken mellan nyliberalism och libertarianism. Men där ska man, jag kallar ju mig själv för libertariansk socialist. Men det är också viktigt att hur kan man vara det? Det intressanta är att libertarianismen är, den är två delar. Det finns en högerlibertarianism och det finns en vänsterlibertarianism. Men det är med på. Ja. Men om du är vänsterlibertarian, då är du typ anarkist snarare än socialist. Libertariansk socialist är egentligen bara en anglosaxisk form av det som tidigare, eller det som i en svensk kontext kallas för frihetlig socialist. Mm. Och den har ju sammankoppling med anarkismen, absolut.
Men jag ser mig inte som anarkist så att säga. Men det finns ju olika grader i libertarianism också. Det finns ju ändå alltså de riktigt extrema libertarianerna då, som mer än vill avskaffa staten. Medan de mer mjuka libertarianerna som anser att okej, vi måste bara minska staten, vi ska inte avskaffa den. Och det finns på vänster- och högersidan så att säga. Men i och med att begreppet libertarianism kommer väldigt mycket från en amerikansk kontext. Och där finns det inte så mycket vänsterlibertarianer utan enbart högerlibertarianer som Tea Party-rörelsen och sådana saker. Vilket gör att det associeras väldigt mycket till att vara en högerideologi. Så att jag skulle säga att nyliberalismen faller inom det högerlibertarianska fåran tillsammans med andra ideologier. Men den är samtidigt någonting annat än vänsterlibertarianismen. För vänsterlibertarianismen anser också, precis som högerlibertarianismen, att vi ska ha en kritisk syn på staten. Men vi ska samtidigt inte heller, men vi ska samtidigt också fortsätta vara kritiska mot kapitalismen. Just det. Och så då skiftet 70-80-tal så vaknar den svenska nyliberalismen till en värld som präglas mycket av retoriken från Thatcher och Reagan och hela liksom yuppie-fieringen av samhället. Ja, precis. Och vad händer i Sverige då? Men det 80-talet är rätt intressant för att man kan titta på den här valaffischen som Socialdemokraterna hade valt 1985 tror jag, där de har en juppe då som sitter i en kabbe med en dalmatiner och så står den här texten: jag röstar på Socialdemokraterna för jag vill ha ordning på ekonomin. Och i valet 88 så var det till och med att borgerliga ledarsidor går ut och säger att det är bra att Socialdemokraterna vann valet för de bedriver ändå den politiken som vi vill ha ändå. Det finns ingen, vi behöver inte de borgerliga partier som sitter och styr. Det finns ingen nytta av dem. Och det är intressant, en parallell till valet år 2006 när Moderaterna och Alliansen tar makten, då har de en valaffisch med en man som sitter i en kabbe av en äldre modell, lite så risigare Volvo med en golden retriever, som står: jag röstar på Moderaterna för jag vill ha ordning på svensk ekonomi. Okej. Så där knyts säcken ihop. Det är lite som att använda, det är som att kapa någons hand som de hade fuck you-finger, sen använda det för att peka fuck you-finger på liket. Exakt, liksom. Exakt. Men så är det. Det är intressant. För i svensk modern politisk historia, saker och ting återupprepar sig väldigt mycket. Och man liksom hela tiden att det är som med löntagarfonderna till exempel, som har varit ett spöke i inom svensk politik under 70- och 80-talet. Kan inte du bara ge liksom en grund till hur hela debaclet med löntagarfonderna började? Löntagarfonderna var från början ett förslag som tror jag kom från fackförbundet Metall 71 och som handlar om att löntagarna måste få ta större del av de stora företagens vinster och sådana saker. Alltså det är det som finns inom den marxistiska bildningen om det här med mervärde och sådana saker, att arbetarna inte får ta del av produktionen och sånt. Det är ju det som är den grundläggande tanken i det där, att man är exploaterad. Det antas sen av LO-förbundet och sedan av Socialdemokraterna. Om Socialdemokraterna är smarta när de skriver in det, det är att de skriver att vi ska verka för införandet av löntagarfonder, inte löntagarfonderna. Det vill säga att de sanktionerar inte att det är just de löntagarfonderna som LO plockade fram, utan bara löntagarfonder rent generellt. Och i de här krisuppgörelserna som Socialdemokraterna sitter tillsammans med Folkpartiet 74 och sånt här, innan Socialdemokraterna förlorar makten, där driver Folkpartiet frågan om att vi måste utreda löntagarnas kapitalbildning. Och Folkpartiet var väldigt vänster på den här tiden. Alla partier var väldigt vänster på den här tiden. Så att det partiet som drev fram att det här skulle utredas av staten var Folkpartiet. De drev på att vi måste utreda detta, för det här är någonting som vi måste lösa. Liksom. Så alla blev marxister plötsligt? Ja, i princip. Alltså Moderaterna hade ju 69 eller 68 till 1970, de hade deras moderata M var en röd logga. Under 2 år så hade de ett rött M istället för ett blått M. Och i sitt partiprogram från 69 så står det att vi måste verka för den ekonomiska utjämningen i samhället. Det är inte ens att Socialdemokraterna skriver det i sitt partiprogram idag. Alltså så långt har vi gått. Men i alla fall, löntagarfonderna då blev väldigt stor i grejer från borgarnas sida. Precis som att högern har använt nyliberalismen så har, eller vänstern har använt nyliberalismen som ett skällsord, så har högern använt löntagarfonderna. Och att Fälldin menade mer, han höll ett valtal i Ystad
1976, och han menade på att om de här löntagarfonderna införs så kan vi lika bra rulla ut taggtråden och sånt över Sverige, för då har vi infört typ kommunismen och sånt. Och, men då hade Socialdemokraterna ännu inte antagit det på sin kongress, det gjorde de 78. Och sen började det utredas och det sattes i långbänk och det infördes inte förrän 83. Och de löntagarfonderna som sen slutändan blev av, för att LO-idén från början var ju att fackföreningarna skulle sitta och kontrollera de här fonderna som fylldes med pengar från vinsterna från de här företagen. I slutändan blir det att det är inte alls fackförbundet som ska handla om detta, utan det ska införas någon form av statlig fond, och det finns ett tak på hur mycket pengar vi får ta ut från företaget, det är 10%, sen får vi inte ta ut mer. Och det ska då hamnas i de här, och sen ska det fördelas ut till arbetarna, så det blir en avancerad pensionsfond i slutändan. Det blir inte alls den här socialiseringen av industrin som var tanken från början. Och högern är ju väldigt framgångsrika i att de gör att de här löntagarfonderna kommer innebära att vi kommer bli ett statssocialistiskt samhälle. Kapitalismen kommer avskaffas och så vidare. Fast om man tittar på vad det egentligen handlar om så skulle det inte alls bli det. Men vi har ju en demonstration i Stockholm med 75 000 människor i hösten 1982. Det är den största demonstrationen som någonsin varit i Stockholm i Sverige. 75 000 företagare bussas hit över hela landet för att demonstrera mot löntagarfonderna hösten 82. Men det intressanta är att tittar man på hur många som egentligen bland väljarkåren som brydde sig om den här frågan, så var det som max 10% av väljarkåren som ansåg att det var en viktig fråga 82. När de väl avskaffades 91 så var det 1% av den svenska väljarkåren som ansåg att det var en viktig fråga överhuvudtaget, alltså både för och emot. Det var liksom, det fanns andra frågor som var mycket viktigare. Men som Stigbjörn Ljunggren också har sagt till mig, att det som är intressant med löntagarfonderna är att det blev det röda skynket för högern under hela 80-talet, och de jagade väldigt mycket av de här frågan kring löntagarfonderna och gjorde det till sin stora grej, vilket gjorde att vi aldrig fick ett skatteuppror i Sverige. Norge och Danmark fick framstegspartierna, som är grunden till högerpopulistiska skatteupprorspartier. Vi fick inget liknande i Sverige. Vi fick Ny Demokrati, Jippopartiet, som var i tre år sedan åkte de ut, eller fyra, tre. Annars hade vi inte, har vi inte haft någon skatteuppror i Sverige. Och hur hänger det ihop? Det är för att i och med att vi införde löntagarfonderna i Sverige, så la högern all sin tid och energi på att slåss mot löntagarfonderna. Mm. Så de glömde hela den här skatteupprorsgrejen. Så vi fick aldrig något skatteuppror som de fick liksom, eller någon skattedebatt överhuvudtaget egentligen, som de fick i Danmark och Norge. För de hade inte löntagarfonder. Vadå, är det den som kommer nu försenat eller? Ja, det är möjligtvis. Jag är ju själv kritisk kring det där med skatter och sånt också, att man borde se på det samma sätt som exploateringen av arbete. I min libertarianska sida, så att säga. Men jag tänker, alltså, om vi går tillbaka till löntagarfonderna, så kan ju det se ut som att det kommer från en marxistisk liksom, ansats. Ja, men det gör det ju på något sätt. Ja, men att det kommer därifrån, men om det ändå handlar om att staten ska förvalta de här fonderna, så blir det ju igen en aspekt av överstatligheten. Ja, precis. Och det är precis där på sätt man alienerar just de här grupperna då, som var en del av 68-vänstern, så att säga. Och löntagarfonderna och allt det där kom ju inte som något krav från 68-vänstern, utan det var ju fackföreningsrörelsen själva. Och den svenska fackföreningsrörelsen har ju varit väldigt konservativ och paternalistisk under lång tid. Det är ju egentligen ingen rörelse som har varit speciellt progressiv när det kommer till mänskliga fri- och rättigheter på det sättet. Alltså när man pratar om genomförandet av demokrati och så vidare i början av parlamentarism och sånt. Men när det kommer till homosexuellas rättigheter eller andra minoriteters rättigheter, så har ju inte fackföreningsrörelsen varit längst fram och där. Jag tror att det är en stor bidragande del till att Mona Sahlin inte blev partiledare 95, för att hon just tog väldigt mycket ställning just för homosexuellas rättigheter och sånt. Och inom de här väldigt gubbiga liksom LO, så tyckte man att det var lite för tidigt. Mm. Sen fanns det andra saker inom Mona Sahlin också, som inte bara Toblerone, utan hon hade mer höger syn på den ekonomiska politiken, som också gjorde att vissa krafter inom socialdemokratin typ så inte ville ha henne som partiledare. Och det är därför drevet blev så stort också kring henne. Att man, det var krafter inom arbetarrörelsen som bidrog till att det där drevet blev så pass stort. Just så att hon inte skulle bli partiledare. Så att, och det är bland annat det också trevligt mycket för att hon var en av dem som faktiskt tog ställning för homosexuella rättigheter rätt tidigt. Och ja, hon blev inte populär på grund av det. Så
Så nyliberalismen vaknar. Mm. 80-tal, kanske vi börjar röra oss mot 90-talet också. Mm. Det händer ju och pågår. Den här liksom resningen av nyliberalismen pågår samtidigt kanske som det socialdemokratiska experimentet börjar knaka. Ja, men precis. Och hur märker man av de sprickorna till en början? Men alltså, Sovjetunionens fall har ju en väldigt symbolisk betydelse. Alltså för hela arbetarrörelserna internationellt. Även om den svenska socialdemokratin inte har någonting med Sovjetunionen och kommunismen att göra, så blir det ändå på något sätt att det stora socialistiska projektet som en gång liksom, som har blivit den här liksom symbolen för att det går att skapa socialism. Det liksom faller som ett korthus. Hösten 89. Så ja, 89 fram till liksom 91 i princip. Sovjetunionens annandag juldag 91. Rolig anekdot. Mm. Jag var i Berlin augusti 89. Ja, fan. Jag var ju liksom två limpor här. Ah. Men jag såg och till och med tror jag gick fram och skulle liksom såhär peta på muren, för jag fattade inte hela den grejen. Det är så abstrakt och surrealistiskt för ett barn. En släkting som lever under jord i Berlin fortfarande. Han var med oss där och han gick och förklarade och berättade liksom hur allting låg till. Jag försökte liksom fatta den här bizarra berättelsen han målade upp för mig. Liksom att det fanns familjer som var splittrade och levde på varsin sida och allt det där. Förstod inte alls. Men jag kan inte fatta det än idag, att man byggde en mur och där upp en stad i två delar. Jag tycker fortfarande det är jättekonstigt. Är det helt absurt? Det finns en fantastisk film som heter Goodbye Lenin. Ja, den har jag sett. Den är otroligt fin. När de fejkar där att hon, det är fortfarande, de har inte fallet för hon har fått, mamman där fått en hjärtinfarkt eller vad det är. Ja, precis. Ja. Och de håller upp illusionen av att muren fortfarande finns för att de vill inte... Och så tar de det successivt så där så att hon ska kunna anpassa sig. Ja. Eller vad, så dör hon i slutet eller någon. Det spoilar vi det. Så nu behöver du inte se den. Du släpper det. Något mer du vill spoila? Ja, vi får se. Vi kommer dit. Dumbledore dör. Ja. Ringen förstörs. Det är ett jävligt kul programformat. Darth Vader. Vi har lurat in människor att vi ens ska prata om den här boken. Men nu ska vi bara spoila alla filmer i hela filmhistorien. Folk bara, vad fan är detta? Det är ingen bok, det är bara en massa tomma saker. Ja, ja. Det är ingenting här. Det är bara en massa spoilers. Fy fan vad roligt. Vändning alltså. Folk bara, det är ett seriöst samtal om ideologi. Bara, nej, kom så att spoilar filmer. Twist. Okej. Ja. Murens fall 89, Scorpions, Wind of Change, David Hasselhoff, hela den biten. Och Neil Young gör Keep on Rocking in the Free World. Just det. Vilket egentligen inte är en hyllning till den fria världen, men är egentligen en kritik mot den västerländska kapitalistiska världen. Vadå, är den ironisk? Ja, ja. Mm. Har du inte sett, han sjunger bland annat I see a woman by a street light, she has a child in her hand and she's gonna take another hit, alltså hon ska ta heroin igen liksom, and there's another kid that won't go to school, another kid that won't be cool och sånt. Just det. Så att den är väldigt kritisk. Mm. We have cars and we'll drive the streets in blue, red and white, symbolen av amerikanska flaggan, och we have fuel to burn and we have typ så här, ja, läs texten och se musikvideon framförallt. Mm. När han går, Neil Young går runt som en hemlös person på de amerikanska gatorna med en kundvagn och sådana saker. Så att den är ju väldigt kritisk mot det västerländska samhället. Så att motsats till Scorpions då, The Wind of Change. Men var var vi någonstans? Nej, men, förändringen, den socialistiska drömmen faller ganska hårt där när muren perforeras sönder. Ja. Alltså min kritik väldigt mycket mot socialdemokratin överhuvudtaget är ju att man körde fast någonstans på 60-70-talet, och att det här med välfärdsstaten, när man hade lagt den så visste man inte riktigt vad som man skulle göra sen. Mm. Och ideologi handlar alltid om här att man måste alltid vara en attraktiv kraft. Och högern blev en attraktiv kraft på 80-90-talet, för att helt plötsligt plockade de upp de här med individens frigörelse och sånt.
Och vänstern, socialdemokratin, hade kunnat fortsätta vara en attraktiv kraft om de hade fortsatt anamma de tankarna. Men problemet med vänstern, socialdemokratin, är att man skapar den här välfärdsstaten, den sociala demokratin. Men den här ekonomiska demokratin, som kallas det tredje steget, det blev löntagarfonderna. Och löntagarfonderna blev ingenting, och sen blev det ingenting mer. Och sen slutade det nästan med att du har haft ett parti och en arbetarrörelse som i decennier har drivit på att sätta agendan. Och så måste alla de andra partierna anpassa sig till den. Och liksom, hur förhåller vi oss till socialdemokratin? Hur förhåller vi oss till deras agenda? Och helt plötsligt så stannar det här socialdemokratiska tåget upp. Mm. Och sen sitter de och liksom, sen ska de försöka försvara den här positionen som de har byggt upp. De ska försvara den här välfärdsstaten. Och de har drivit liksom borgerligheten på flykten och reträtten i flera decennier. Men om du slutar driva dem på reträtten, vad kommer de göra då? De kommer stanna upp, mobilisera och gå till motattack. Mm. Och det är det liksom som har kommit från höger, liksom kritiken mot välfärdsstaten och skatterna och så vidare. Och socialdemokratins nedgång och kris som har egentligen existerat från 70-talet, skulle jag vilja säga, det är ju socialdemokratins själva att skylla. Det finns ingen annan att skylla på. Och när blir nyliberalismen den nya hegemonin? Det skulle jag vilja säga i början av 90-talet, när vi släpper de sista sakerna om den fulla sysselsättningen. För att det är intressant, det händer någonting 91-92. Och det är att, vi kan titta rent statistiskt på det. Jag nämner det, tar det även upp i min bok i tabeller. Och det är att tidigare så har vi, som jag sa innan, 70-80-talet, mellan 2-4% arbetslöshet. Och det var ända fram till 91-92. Helt plötsligt så blir arbetslösheten högre än inflationen. Det är första gången som vi kan se på tabeller från 1970 och framåt. Vi får en arbetslöshet på 90-talskrisen som vid något tillfälle går över 11%. Inflationen ligger bara på ett par procent. För vi inför Riksbanken, inför ett inflationsmål och vi inför en ekonomisk politik för att hålla ner inflationen. För den hade visserligen varit väldigt, väldigt hög i slutet på 80-talet. Ekonomin hade blivit överhettad och bankerna lånade ut i princip till vem som helst. Alltså man lånade ut till konsumtion. Mm. Och det är jättefarligt när man börjar göra det. Så att inflationen hade gått i höjden och ekonomin hade blivit överhettad, så inflationen behövde gå ner. Problemet är bara att den ekonomiska politiken som sattes där i början på 90-talet för att hantera inflationen, den blev permanent. Och den har förvaltats både av borgerliga och socialdemokratiska regeringar sedan dess. Och vi har ingen full sysselsättning längre. Och när vi, Reinfeldt och Löfven och sånt, och pratar om att vi måste ha full sysselsättning, så är det ju inte full sysselsättning i meningen av 2% de pratar om. De pratar om typ 6%. Det är det som är full sysselsättning. Mm. För att Milton Friedman, han ekonomen som jag tidigare nämnde, han kom fram med en teori om att det finns en naturlig nivå av arbetslöshet. Och den måste tvingas existera, för att om vi pressar ner arbetslösheten för mycket så kommer inflationen att stiga. Det vill säga att, och det är ju någonting som är anammat av Konjunkturinstitutet i Sverige, deras beräkningar och sånt också. Och det är att den naturliga arbetslösheten ligger någonstans på 6%. Så att de 6% som är arbetslösa, de får vara arbetslösa helt enkelt. Och så får vi andra liksom då leva och arbeta och ha pengar. Mm. Så får de leva på försörjningsstöd och liknande. För att om vi har för många människor att arbeta, så kommer köpkraften öka, det kommer bli för mycket inflation och så vidare. Och det är inte bra för exportindustrin. Mm. Så att det, men det är också så här, vilka gynnas då av att vi har låg inflation och högre arbetslöshet? Jo, om man har högre arbetslöshet så blir det också lättare att pressa ner lönerna. Vi har liksom, för på 70-talet var det så här, jag vet själv, mina föräldrar liksom, att man slutar skolan, liksom i nian slutar man på fredag på månaden med ett jobb. Det finns inte idag. Alltså det är liksom, jag själv som har 360 högskolepoäng och jobbar 3 år på en statlig myndighet. Det är jävligt svårt att få ett jobb. Om jag skulle vilja byta arbetsgivare. Alltså det är, så är det bara. Det är enorm konkurrens där ute. Förr kunde du bara gå in i liksom ett företag. Hej, kan jag börja jobba här? Ja, vad heter det? Ja, men du kan jobba imorgon. Mm. Du behöver inte ens du behöver inte skicka ett CV, ett personligt brev eller någonting. Det är helt annorlunda idag. Alltså, det är natt och dag alltså. Det är en helt annan värld. Och liksom, behöver du ett bostad så bara fick du en bostad. Det var liksom bara, vi byggde 1 miljon bostäder på 10 år i Sverige, 65-75. Idag måste du bostadskö i 20 år.
För att hon får en hyresrätt någonstans ute i någon förort i Stockholm. Just det. Så att det är liksom, det har ju förändrats väldigt mycket. Som sagt, en marknad där, en samhällsekonomi där inflationen är låg och arbetslösheten är hög, det är ju alltid en marknad för näringslivet. Och det är ekonomi för näringslivet och mot den vanliga liksom, arbetaren. Så apropå att spoila, din bok heter ju Kampen om Sverige. Vem vann? Ja, alltså det är ju intressant, för om det står mellan socialism och nyliberalism så har ju egentligen ingen vunnit. För att vi har ju aldrig haft socialism i Sverige, oavsett hur många högerdebattörer som pratar om att vi har haft det. Och oavsett hur många vänsterdebattörer så har vi aldrig haft nyliberalism heller. Det är här Aron Flam kommer in och skallar dig. Ja, precis. Eller Daniel Suhonen. Båda står där utanför. så att jag får gå hem bakvägen sen. Men alltså, socialism handlar om avskaffandet av kapitalismen och genomförandet av den ekonomiska demokratin. Så har vi inte haft socialism i Sverige. Om nyliberalism handlar om att man ska privatisera offentlig egendom och avskaffa välfärdsstaten, så har vi definitivt inte haft nyliberalism i Sverige. Men då utgår du ifrån i ditt resonemang att ideologi handlar om att på riktigt uppnå en ren utopi. Ja, än att det är en strävan. Ja, men det är klart att vi har haft en socialistisk inriktad politik under 70-80-talet och en mer nyliberalt inriktad politik sedan 90-talet. Det är självklart, vilket jag också lyfter fram. Men där att säga att Sverige var socialistiskt eller att Sverige var nyliberalt, alltså det land som kanske som lyckades på något sätt skapa socialismen var i tidigt Jugoslavien. Det kan vara det enda landet där man faktiskt nästan lyckades skapa socialism. Och det ligger rätt långt bort från vad Sverige var på 70-talet ändå. Vi hade ju fortfarande kapitalism, vi hade ju fortfarande det var ju fortfarande privata företagare som fördelade arbetet på arbetsplatserna och anställde och avskedade människor. Så det var inte socialistiskt utan socialistisch? Ja, men typ. men jag skulle vilja säga att den ideologi som vi egentligen har haft som samhällsideologi är egentligen socialliberalism. Det vill säga att vi har ett kapitalistiskt system men en välfärdsstat. Och sen har den varit mer vänsterorienterad eller mer högerorienterad på grund av vad vi har haft. Men de svängningarna är ju rätt stora ändå, så att säga, vilket vi kan titta på här med full sysselsättning. Så det kan påverka människors vardag rätt mycket. Men rent ideologiskt sett så har vi inte gjort en 180 graders skiftning från ett samhälle till totalt annat. Men de graderna som har skiftats har varit betydelsefulla ändå, så att säga. Mm. Okej, så ingen vann så att säga den renläriga vinsten. Och det är nog kanske ingen som gör det någon gång heller. Utan det som du säger, att det är ju arketyper eller utopier som aldrig egentligen verkställs i praktiken. För det är så mycket andra faktorer som ligger omkring som måste anpassa sig till. Det uppstår en kris helt plötsligt, en ekonomisk kris. Så man bara, shit, och löser vi denna? För att vi har löst allting annat, alla problem som vi har kommit de senaste 40 åren har vi löst på det här sättet. Det här är vår verktygslåda. Så nu uppstår ett problem. Vi har inga verktyg redan, hur gör vi? Och står det någon annan dator, om jag har det här verktyget. Och då är det den som helt plötsligt går in och sätter agendan. Mm. Det som jag pratar om i min bok, Möjlighetsfönster, Window for Opportunity. Möjlighetsvänster? Möjlighetsfönster. Möjlighetsfönster, inte det vill vänster. Säga att när det uppstår en kris, så vill ju makthavaren alltid lösa den krisen. För att makthavaren är intresserade av att bibehålla sin makt. Och det kan de inte bibehålla om de inte löser de problem som uppstår. Så en kris gör att det öppnas upp ett fönster. Och framförallt om en ny kris uppstår som man inte kunnat varit med om tidigare. Det betyder ju att vi behöver nya lösningar. Och då kanske det står aktörer som är redo att, ja, vi har de här lösningarna som man skulle kunna lösa det här problemet på. Och så får de hoppa in genom fönstret. Och så stängs fönstret, för det är inte öppet hur länge som helst. Och så kommer de in i värmen, de här aktörerna. Och så börjar de liksom, jo, men vi måste ju börja göra så här och så här och så här. Och så börjar de som sitter på makten att, ja, okej, men så gör vi, så länge vi får behålla makten. Och det är så liksom en samhällsförändring äger rum, enligt min mening. Och det är så den alltid har ägt rum i alla tider. Just det. Okej, så vad...
vad placerar det oss nu, Sverige, 2021, november? Ja. Nyss urkomna, i alla fall vad vi vet. Pandemin. Eller? Pandemin. Sen ja. Vet vi inte vad som pågår. Nej. De närmaste månaderna. Vi har ett väldigt starkt levande samtal om gängkriminalitet mm. och otrygghet varvat med ett pågående och med USA tätt förknippat samtal om polisbrutalitet och ifrågasättande av den typen av liksom, våldsmonopol och auktoriteter med hela defund the police-rörelsen. Absolut. Och vi har ju också fortfarande effekterna och liksom domino liksom effekterna av hösten 2015. Vad den senaste tiden har framförallt vittnat på är att staten har ju definitivt inte spelat ut sin roll. Vilket man kunde säga under coronapandemin av att för att rädda de här företagen som nästan höll på att kollaps så var staten tvungen att gå in med pengar. Mm. Det är staten som måste lösa gängkriminaliteten. Så den här nyliberala idén om att staten ska försvinna, eller den libertarianska för den delen, den känns ju väldigt fjärran. Staten känns ju mycket mer levande än någonsin, och det här med migrationsfrågor och sånt också. Så vi lägger väldigt mycket för tillit till att staten ska lösa saker och ting just nu. Och så är det ju alltid i kris och krig att det ska staten gå in och hantera saker och ting. Det är ju aldrig så attraktivt med planekonomi som under krig. Mm. Eller ekonomiska kriser. Men jag känner att vi är ett ideologiskt paradigmskifte. Och vad jag fick lära mig på min statsvetenskapliga utbildning är att som statsvetare ska man inte sia för mycket om framtiden. För det är farligt. Men samtiden? Framtiden. Ja, men samtiden kan vi prata om. Samtiden kan vi prata om. Mm. Men vi befinner oss i ett paradigmskifte. Det är mycket möjligt att vi kan säga en socialistisk revitalisering med de decennierna som kommer. Vi kan säga det i USA rätt mycket med den här socialistiska rörelsen som uppstått där med Bernie Sanders och Democratic Socialists of America och många som väljs in i kongressen och senathuset och sånt som är medlemmar i demokratiska socialisterna och affilierar sig till en socialistisk beteckning och så vidare. Så det händer någonting. Och nu har vi ju liksom socialdemokratisk statsminister i Finland, Norge, Danmark, Sverige, förbundskansler, socialdemokratisk Tyskland. Så att det börjar hända någonting, men det handlar inte bara om att vinna makten, utan man måste fylla makten med någonting också och inte bara förvalta ett arv. Och om man lyckas göra det, att man på något sätt hittas ny ideologisk tankesätt och ett narrativ kring vart vi vill med samhället som socialdemokratin en gång hade i början på 1900-talet, då tror jag att socialdemokratin kan bli den här samhällsförändrande kraften igen och kanske skapa just den här hegemonin som man hade i flera decennier. Annars skulle jag säga det är väl stor chans eller risk skulle jag säga, som jag själv inte är höger, att vi får en stark högerkonservatism istället som etablerar sig. Just de här nyliberalerna kanske inte riktigt, deras tid kanske är förbi just nu, de kanske kommer återigen i framtiden, det vet vi inte, men jag tror att det antingen står det nog väldigt mycket om att en ny form av socialdemokrati eller socialism eller en högerkonservatism. Och om socialdemokratin inte reser sig i en ny iteration, en slags 2.0, då menar du att då är det större sannolikhet att de högerkonservativa fyller det tomrummet. Ja, precis. Och där är det farligt också att vad kommer att komma efter de högerkonservativa? För att om vi tittar tillbaka tidigare med liksom Sverigedemokraternas motsvarighet som är någon form av de här radikalkonservativa grupperingarna som fanns i Tyskland på 20-talet och även liknande element som fanns i Sverige liksom med Rudolf Kjellén och i Tyskland fanns personer som Edgar Jünger och Oswald Spengler och sådana saker som var som konservativt revolutionära på något sätt. Att de vill liksom riva ner den här liberala Weimarrepubliken och liksom skapa ett nytt Tyskland som var liksom nationalistiskt och sådana saker. Förakt mot den här svaga parlamentarismen och sånt. Om det är det Sverigedemokraterna
och tillsammans med de andra högerpartierna vill etablera, vad är det för luckor de öppnar upp? För vad är det som kom efter de konservativa på 20-talet i Tyskland? De öppnade upp sina luckor, så att säga. Så att det liksom, det kommer att komma någonting där, tror jag. Att om den här högerkonservatismen får fäste, så kan det i sin tur få svallvågor till att bli någonting mycket värre. Så du tror på den här liksom slippery slope linjen? Mm. För det finns en annan ett annat resonemang också, som är att om vi nu väljer en högerkonservativ regering i Sverige, eller till och med om de socialliberala anammar lite mer av det konservativa och nationalistiska, då kommer de radikala efterföljderna inte behövas. Alltså att då får folket det de eftersöker, och då blir det inte så radikalt i missnöjet. Och det här, jag är ju inte på något sätt liksom dragen åt höger heller. Nej. Men jag är inte helt säker på det här, du vet. Det blir lite som den här våldspyramidsresonemanget. Mm. Du vet, att locker room talk till slut leder till mord. Ja. Och jag är inte helt säker på att det gör det. Nej, det behöver du inte göra. Utan det sker ju någon slags retroaktiv analys. Mm. Ja, och det är det enda vi har. Ja, så men, att det är liksom, nej, men det är lite så här, om man skulle liksom åka hem till någon som har mördat någon, så kan man backtracka det till att det började med locker room talk. Ja, men precis. Men det betyder inte att locker room talk leder till mord. Nej, exakt. Det är så gateway-teori liksom. Ja, exakt. Nej, men så är det. Och det är därför jag sa innan att jag vill ju gärna sia om framtiden. Men om vi ska ha någon form av empiriskt underlag att gå på, så får vi titta på hur det var tidigare. Så betyder inte det att du har tillskrivit citaten till Mark Twain, men han ska nog inte ha sagt det, den amerikanska författaren, om att historien upprepar inte sig, men den rimmar. Och det är mycket möjligt att den gör det. För vi, våra hjärnor gillar sånt som rimmar. Ja, och sen du sa det här, liksom det här att man, att om vänstern anammar lite av det högern säger, så kommer högern liksom, de där krafterna dö ut. Eller så bara flyttar högern sina positioner vidare. Just det, så kan det ju vara också. Så att det är liksom, och vad folk vill och inte vill, det har ju alltså också förändrats i tid och rum. Mm. Så det folk vill nu, det vill de kanske inte om 50 år. Så att det är liksom beroende på hur media utvecklas och vad det är för influenser och sånt. Alltså, vi kan ta det här med gängkriminalitet egentligen, som är rätt intressant, vilket är ett stort problem. Men jag menar, det är ju ett minst lika stort problem att vi har 8% arbetslöshet. Men det diskuterar vi inte. Alltså liksom, ibland vissa saker får extremt mycket utrymme i media. Men att vi har 8% arbetslöshet i Sverige, det var det när diskuterade vi det. Att 8% ska på bidrag och inte ha något jobb att gå till. Men hur hög var den här kvoten av naturlig arbetslöshet som? Jag vet inte, för några år sedan så gick ju Konjunkturinstitutet och sa att den låg på 6% och sånt. Och det är naturligt? Enligt dem. Ah. Jämviktsarbetslöshet kallar man det för. Och den fluktuerar ju lite, så att säga. Men jag skulle säga att den ligger någonstans där på 6%. Ja, då har vi egentligen inte jättehög arbetslöshet. Men om man tittar på vad riktiga fullsysselsättningen är, det är väl det jag skulle säga, att det är ungefär 2%. För att du kan aldrig ha noll, för det finns alltid sådana friktionsarbetslöshet kallar man det för. Det vill säga att när vissa människor, de kan få precis slutat plugga, så de får ett jobb direkt, eller de går med ett jobb med ett annat. Den nära arbetslösheten kommer vi alltid att ha. Och sen kommer vi alltid ha några människor som inte vill jobba. Alltså det är baksidan av liksom någon form av välfärdssamhälle. Det finns ju alltid de som är, nej, jag ska inte jobba, jag ska bara leva på bidrag. De är inte jättemånga, men de finns. Så det, liksom jag tror 2% tror jag att man skulle kunna faktiskt ha en arbetslöshet på. Men det är ju någonting som vi har bestämt att vi ska ha en arbetslöshet när vi har. Det är ju ingenting som är naturligt. Det är någonting som är konstruerat. Och varför tror du att gängkriminaliteten får så mycket utrymme om det inte... Varför säljer vi deckare? Mm. Det är så enkelt. Ja. Mm. Det är liksom folk vill läsa det, men de läser det. Mm. Det är mycket intressantare att läsa om att någon har blivit skjuten någonstans än att oj, vi har en jämviktsarbetslöshet på 7%, vad gör vi åt den? Just det. Och inflationen har ökat nu liksom. Bla bla bla. Alltså det är liksom, det är ingenting som är sådär. Nej, men det är också för abstrakt. Ja, men precis. Men det blir mycket mer konkret om man går förbi någonstans där de har tänt några ljus och lagt blommor för att det är någon som har blivit skjuten i Rissne liksom. Just det. Och men sen spelas det på det också. Och vi har ju inte idag, och även om
den traditionella gammelmedien inte skulle prata om någonting, så har vi så många andra kanaler idag som kommer att prata om det i alla fall. Där människor mer eller mindre har byggt en politisk karriär eller en offentlig profil enbart på att prata om detta. Och när jag pluggade psykologi så gjorde vi någon sån här studie om att typ så adrenalinkickar och sånt man får av hur mycket gillar man får på sådana statusar och sånt man lägger upp. Och det finns någonting där på den liksom att man de här människorna så det vill dopa mig. Ja men typ alltså sagt ja. Och så typ så gör jag den här tweeten så vet jag att jag kommer få de här reaktionerna. Yeah. Och till slut blir du gisslan i ditt eget twittande eller liksom så här att du känner att fan nu får inte den här responsen, du måste göra någonting ännu värre. Och det är liksom till slut blir man liksom man blir en del av sin egen onda cirkel. Ja, det blir algoritmpundare. Ja, men precis, exakt. Mm. Och det där är ju väldigt farligt. Framförallt när man då kan få 10, 15, 20 tusen följare. Yeah. Och på något sätt anses som någon form av opinionsbildare. Ja, och sen så bygger du en karriär på det och exakt. Så får du skriva krönikor precis. På det. Och sen så har du byggt det här liksom Cissi Wallinberget. Där hon själv uttryckte att hon byggde in sig själv i någon slags slott där. Det var svårt. Och... Ja, men precis. Men också att ditt faktiska levebröd handlar på det också. Så skulle du sluta med det, vad fan ska du göra då? Ja, inte bara ekonomi utan även så här socialt. Status yes. Och absolut allting. Så att det liksom... Så det där är farligt och där måste man rannsaka sig själv i det där liksom. Jag tror att alltså det här med makt överhuvudtaget, jag tror vi pratar om det på alldeles fel sätt i det här samhället vi är i. Vi pratar inte om makt i de aspekterna där vi ska prata om makt, och vi pratar om makt kring områden som vi inte borde prata om makt liksom. Alltså så här, nej men jag kan inte ha ett möte där det finns vita människor i rummet, utan jag måste bara träffas där det inte finns lika vita människor, för annars känner jag blir kränkt liksom. Eller jag, alltså så här, kanske vi ska prata om makt i det här, hur mycket formar jag faktiskt människors mentalitet när jag twittrar? Hur mycket ansvar har jag som människa i hur formar andra människor, hur de tycker och tänker? Alltså den typen av maktdiskussioner snarare än liksom liksom, jag vet inte, ibland om vi konstigt maktanalyser, jag har inte problem med maktanalyser, men jag tycker de har fel fokus emellan, tycker jag, i den svenska debatten. Men jag tänker, du som har läst Marx och liksom har kanske kommit från den maktanalysen, och om man tittar nu på hur vi pratar om makt idag utifrån det intersektionella perspektivet, det är väldigt mycket ras, det är väldigt mycket hudfärg, kön, sexualitet eller sexuell identitet, så är det ju inte lika mycket maktanalys utifrån klass. Nej, och det tycker jag är intressant, för den intersektionella analysen som jag har förstått det är ju att man breddar analysen, inte att man ska bredda den på något sätt att man ska tappa den ekonomiska maktanalysen, vilket jag tycker man gör. Utan liksom så, nu ska vi bredda oss, och i breddandet så tappar man det man utgick ifrån. Alltså man utgick från den ekonomiska maktanalysen och sen ska man bredda sig. Men så tappar man bort det som man utgick ifrån. Så blir det bara liksom att det är kulturellt och socialt och sånt, vilket jag också tycker är viktigt. Mm. Men tappar man det, liksom det ekonomiska och det materiella, så blir ju också analysen bara lika halv som där man började en gång. Så att jag tycker att den här identitetsvänstern som finns, den tycker jag helt har tappat den här, det ekonomiska synsättet kring saker och ting, och kritiken kring just den ekonomiska makten i samhället, som också är kulturellt förankrad också till viss del, för att den reproducerar sig själv genom sina egna kanaler. Mm. Och där tycker jag är väldigt kritisk till den där. Sen är inte jag själv, jag betecknar inte mig själv som marxist. Det blir ofta sen när man börjar läsa Nietzsche innan man börjar läsa Marx. Det blir svårt att bli marxist på något sätt, för att marxist på något sätt handlar om att man ändå ska tro på någon form av absoluta värden. Och det blir svårt om man liksom har läst Nietzsche först. Liksom. Så jag är inte antimarxist, men jag ser inte mig själv som marxist. Men Nietzsche kommer ju in och på ett filosofiskt plan löser också upp väldigt många kategorier och mycket av binariteten. Ja, men precis. Och anarkistisk filosof på ett sätt egentligen. Individual anarkistisk filosof. Jag inte politiskt på det sättet, men snarare någon form av... Alltså, hur man som person ska liksom
förhålla sig till samhället på något sätt. Jo, men i Marx politiska analys så finns det ju, tycker jag, det finns ju ett vi och dem. Liksom. Ett tydligt vi och dem. Och vi funkar för att det finns ett dem. Ja. Jag menar, Batman-filmerna skulle bli skittråkiga utan Jokern. Mm, right? Den antirasistiska rörelsen skulle bli skittråkig utan SD. Mm. Expo skulle inte finnas om det inte vore för de här förövarna som de hela tiden hittar och pekar ut. Många av dem giltiga. Mm. Det är inte det jag säger. Men den här dansen pågår så länge det finns en dualitet. Ja, och Nietzsche kommer in och säger, det finns ett tredje fält. Ja, men precis. Och det blir jävligt jobbigt. Bortom gott och ont. Bortom gott och ont. Mm. Och det är inte bara bort, alltså, för att jag tycker ju Nietzsche är så jävla spännande, inte bara för att han pratar om ett han, för mig så är det ju inte ett bortre fält. Nej, nej. Det är ju ett inre fält. Ja, transcendentalt. Och det, den här kampen mellan ont och gott, den pågår ju i mig varje dag. Det är någonting som jag hela tiden behöver ta ansvar för. Och någonstans så tror jag att det som händer när jag inte gör det, alltså när jag inte tar ansvar för att hela tiden sträva efter att mata det goda och hålla koll på det onda i mig. När jag inte gör det, då projicerar jag det på min omgivning. När du slåss på ett monster, så se till att du inte själv blir ett monster. Och när du tittar ner i avgrunden, så låt inte avgrunden titta tillbaka i det där. Exakt. Och därför så, det är därför det blir så. När jag träffar de mest hårdnackade aktivisterna så blir jag så här, shit, hur mår du? Alltså, hur mår du inuti? Ja, för att det är någonting du, det här krigsfältet som du har målat upp utanför dig själv, det är det du inte tar ansvar för inuti. Exakt. Och det är ju intressant egentligen om man tittar på det som jag skriver i min bok egentligen, att den socialdemokratiska arbetarrörelsen på något sätt blev att viktigare att ha upprätthålla sitt eget existensberättigande än att faktiskt genomföra det man ansåg att man skapades för att genomföra. Det vill säga att men om vi skapar det klasslösa samhället, då finns det ju ingen nytta för någon fackföreningsrörelse. Så att det liksom, då kanske det är viktigare att vi inte skapar det klasslösa samhället, så vi kan vara kvar som en maktfaktor i politiken, så att man kan bara liksom agera runt där som en aktör. Liksom. För att det blir ju en maktlöshet. Att liksom, om det klasslösa samhället uppstår, vem är jag då? Vad är vi då för någonting? Hur ska vi kunna förhålla sig i det här vakuumet? Vi har ingen makt längre. Då måste vi typ så återuppfinna oss själva på nytt. Jag säger inte att det är medvetet att man har suttit sig ner och liksom, det är så här vi ska resonera, utan det är någonting som omedvetet har liksom utvecklats under liksom decenniernas gång. Att det är nästan striden är mer intressant än slutmålet. För att när vi når slutmålet, så blir det typ så, då måste vi förhålla oss till helt nya roller. Och det blir liksom, det blir den här att vi måste typ så återskapas själva på något sätt i någon form av katarsis. Det blir liksom obehagligare än att faktiskt befinna sig i den situationen som man känner igen. Men det är som att det du pratar om nu är inbyggt i metamekaniken i alla ideologier. Finns det någon ideologi som har en inbyggd antikorruptionsmekanik som gör att de var tredje år ställer frågan, så här, är vi relevanta och hur blir vi mer relevanta? Nej. Tyvärr är det ju så. Men jag tycker att där måste man för att kunna återaktualisera sig själv, så borde man försöka sträva efter den där mekanismen. Man kan ta ett extremt exempel, ta nazismen till exempel. Om de hade utrotat alla judarna, vad hade nazismen varit då? Vad hade nazismen varit utan judarna? Fett irrelevant, eller liksom, nej, de hade väl gått till nästa grupp. Ja, eller? Precis, hela deras existensberättande var ju kampen mot judendomen och det judiska. Och sen när de hade liksom, alltså, det var det allting liksom var uppbyggt på. Så att det stora misstaget som nazismen gjorde var att helt plötsligt man bara började med förintelsen. För om den hade lyckats vara så, när Hannah Arendts bok, den här Origins of Totalitarianism, så pratar de visserligen om att framgick så dokument och sånt från Nürnberg-rättegången att om man har dödat alla judarna, så skulle man ju döda alla ryssar och ukrainare och sådana saker. Och sen skulle man ge sig på de intellektuella i Frankrike och Holland och döda dem. Och sen var det att man skulle rönka alla tyskar för att se om de hade hjärt- och lungsjukdomar. Och de som hade det skulle också dödas. För den nya ariska rasen skulle bara vara helt liksom pure. Sen skulle man bara befinna sig i det tillståndet sen eller något. Jag vet inte, det blev väldigt liksom, det blev så abstrakt, konstigt liksom. Jag tror man var inte ens där i den tanken liksom. Men det är rätt intressant.
Jag nämnde ju kort någon gång också att min nästa bok handlar ju om fascismen och nazismens rötter, så att säga, sådana saker som jag ska, men det tar tag innan den blir klar. Men, ja, men om vi fortsätter lite på det spåret då, för att som jag sa, mycket av det offentliga samtalet idag präglas ju av etniska motsättningar, det är pågående samtal om ras och hudfärg, det är mycket prat om vithet, om svarthet. Och vi kan ju också se nyfascistiska rörelser runt om i världen. Vi kan också se att det finns en rädsla. Många menar ju på att om vi låter det här fortgå, du pratade om det själv tidigare, om vi låter det här fortgå så kan vi hamna i någon slags 30-tals retorik eller verklighet också. Sen kan man ju delvis säga att det här snackar med de blå och bruna och sånt också, och liksom att det där är ju en taktik också. Såklart. Alltså det handlar ju också om att typ så här, skrämma människor. Att så här kan det bli om ni röstar på dem. Mm. Och det, delvis är det ju klart en politiskt taktiserande av vänstern, av att använda sig typ av den typen av begrepp och måla upp den typen av framtid. Samtidigt som jag anser också att det finns någon realitet i det också. Man kan inte blunda för att det kan faktiskt bli så. Mm. För att vi har sett det tidigare. Och det är inte så att det kommer exakt så att helt plötsligt kommer vi från nazism igen. Liksom. Men det kan komma något annat, något nytt, något liknande. Så att det liksom... Var du någon fråga innan jag kom till? Ja, men Neil Young. Yeah. Nej, men att det... Det finns ju... Och det är det här som jag tycker är så... svårt, för det är en del av mig som tror att i ett vakuum av som frånvaron av nationell gemenskap, alltså i ett land där det inte finns en tydlig gemensam berättelse, där det inte finns en tydlig gemensam vision eller ett gemensamt projekt, där nationalstaten eller nationalism eller nationell gemenskap används som skällsord eller används som någonting som man ska liksom bort ifrån. Mm. Att min rädsla är att det är i det vakuumet som den farliga nationalismen och etnonationalismen och fascismen får fäste. Mm. Så att jag skulle ju snarare vilja att ett parti med liberala eller socialliberala värderingar tog den flaggan och verkligen bokstavligt talat den flaggan och sa, det här är våran flagg. Mm. Vi ska fylla den med vad vi anser är Sverige. Vi ska fylla den med en solidarisk nationell gemenskap och vi ska hylla och fira Sverige och plocka upp och plocka fram det vi är stolta över. Ni ska inte få hijacka den. Ja, precis. Men om man inte gör det så är det mycket lättare att den typen av frön börjar gro, tror jag. Det tror jag också. Och men det intressanta är att vad är det konservatismen och socialismen har gemensamt? Det är att man vill skapa ett samhälle som är byggt på gemenskap. Mm. Det är också det som skiljer egentligen socialism och konservatism mot liberalismen, som är mycket mer individcentrerad och tror att man kan skapa ett samhälle enbart på individualism. Och liksom, eller som Margaret Thatcher sa, som egentligen var konservativ, there is no such thing as a society, there are only families, liksom, eller vad man sa. Men det är väl inte helt sant ändå, för att liberalismen har ju också ett projekt. Ja, men, det är ett gemenskapsprojekt som kallas frihet. Ja, men kan du bygga att det blir ungefär anatomiskt på något sätt? Tycker jag att man ska bygga ett samhälle enbart på berättelsen om frihet? Det beror på vad du liksom definierar frihet. I USA har man ju lyckats skapa en berättelse på det där ju. The American Dream och sånt liksom. Men den håller ju också på att brisera. Ja. Eller som Cornel West säger, America is a failed social experiment. Så att det är liksom amerikansk författare och filosof. Men så att hade det funkat så bra i USA och skapa den där liberala narrativet liksom om att om the American Dream, så
Som George Carlin, stand-up comedian, sa att it's called the American dream because you have to be asleep to believe it. Så att det, så att det, men så liksom, eller om man nu ska fintolka det, för att den är inte till för att uppnås. Nej. Den är till för att drömma. Mm. Precis som strävan efter utopier. Ja. Men intressant med utopierna tycker jag ändå att när de kan inte uppnås, men om vi kan uppnå en del av det, så är det ju tillräckligt. Absolut. Har du läst Martin Hägglund? Han som kom ut med den här boken nu för i somras, eller vad det var med. Jag vet inte exakt när den kom ut. Harvard. Vårt enda liv. Ja, just det. Jag tror det var i somras. Ja. Men jag har inte läst den. Men han har ju en spännande definition av frihet. Och han gör ju upp både med de stora religionerna, men också med de stora utopistiska ideologierna. Ja. Som har gemensamt att jobba nu, du får belöning sen. Ja. Och han menar på att vi måste glömma den här illusionen om själens eviga frälsning i efterlivet. Mm. Det enda vi har är varandra här och nu. Ja, precis. Och det är anledningen till att vara solidarisk. För livet är skört. Vi kan dö när som helst. Men han kombinerar någon form av demokratisk socialism med någon form av andlighet. Som precis. Och andlighet här och nu, alltså mycket mer monistisk kan man väl säga, än att försöka eftersträva någon slags frälsning eller rening sen. Mm, precis. Och, vilket är det du sa innan här med pensionen och sånt. Exakt. Den här liksom, vi går pensionen sen dör man 5 år senare cancer. Exakt. Mm. Och det jag tycker är så spännande med honom är att hans definition av frihet inte är den här skenande individualismens illusion om den självständiga atom. Mm. Utan snarare att vi blir fria när vi ger upp. Alltså, de säger ge upp som i en själslig surrender. Mm. Vi blir fria när vi ger upp inför beroendet av varandra. Inte av staten, utan av varandra. Det är då vi blir fria. När jag säger, vet du vad? Jag behöver dig, vi behöver varandra. Och erkänner det och ger mig hän åt egentligen flocken, kollektivet. Men då måste man på något sätt skapa en folkrörelse kring det där ju. Att folk anammar det där på något sätt. Ja. För att det ska kunna få fäste. Ja. Och som du säger, att i och med att det inte handlar om staten, så kan ju inte staten heller vara den som levererar. Nej, och det kommer det inte vara. Jag tänker blockchain, jag tänker internet. Jag tänker att det finns en teknologi för det här. Det finns en slags teknisk plattform för det. Mm. Och snart, och kanske med början med Martin Hägglund och liknande typer, så kommer också metafysiken. Mm. Alltså, som libertariansk socialist så anser jag ju att samhällsförändringen och socialismen måste ju byggas underifrån. Mm. Jag är emot statssocialism. Jag anser inte att socialismen kan byggas top down. Mm. Och liksom, jag är väldigt intresserad av det kooperativa. Mm. Och liksom det här med att man tillsammans går ihop för att nu liksom har vi en egen arbetsplats, eller nu skapar vi någonting tillsammans, eller en bostadskooperativ eller arbetarkooperativ eller liknande. Och att man kan faktiskt bygga ett nytt samhälle på det sättet. Men det krävs ju också att en samhällsförändring i vår mentalitet, i vår kultur, det är att liksom att det handlar inte bara om jag. Mm. Att jaget ska inte raderas, mm, utan att man plussar jaget med vi. Yeah. Det vill säga att det inte bara är vi, för det blir liksom nazistiskt, kommunistiskt. Det är inte bara jag, för det är nyliberalt. Mm. Utan det är jag plus vi. Mm. Ja, men hela dividbegreppet, ja, som Bard är inne på också. Exakt. Det tror jag. För i ditt kooperativ så vill du ha starka individer som jobbar för ett starkt kooperativ, right? Precis, exakt. Och starka individer är inte beroende av en statstutte. Nej, nej. Starka individer tål. Mm. De är inte svaga, de är starka. Exakt. Men de är starka i ett gemensamt syfte. Mm. Och det blir en naturlig förändring, för det kommer från människors egen vilja, snarare att det är något som är konstruerat av en stat. Mm. Jag har väldigt svårt för så här social ingenjörskonst. Mm. Att staten ska gå in och berätta för människor hur de ska liksom leva sina liv. Jag är till exempel emot typ så här delad föräldraförsäkring. Mm. Jag anser att staten ska liksom inte berätta hur mycket föräldraförsäkring en familj ska plocka ut. Mm. Alltså, du ska plocka ut så mycket, du ska plocka ut så mycket. Personligen tycker jag det är skönt, för då slipper jag tänka själv. Okej. Men det är så att du måste ändra ditt mindset. Jag gillar när folk berättar för mig hur filmen slutar. Ja, men det är jätteskönt, men samtidigt är det skönt. Att det liksom, det kan vara inte berätta när filmen slutar, men liksom att det är skönt också.
det är skönt att bara liksom att någon annan bara tar hand om någonting. Det är ju liksom den här känslan när man är barn och man behöver bry sig om någonting. Mm. Men det är ju inte vuxet. Jag tycker inte det är skönt på riktigt, om jag ska vara helt skämt åsido. Jag tycker inte det är skönt. Jag tycker det är djupt obehagligt när någon försöker göra det. Ja, men jag menar skönt i den meningen av att jag tror att vi har en biologisk sida i oss som gör att vi lätt kan assimilera oss till en sån miljö. Som gör att vi tycker det är skönt på något sätt, för det blir någon form av drog. Alltså det är samma att droger är inte bra för oss heller, men de kan skapa någon form av konstruerad känsla av att vi mår bra just där då eller något liknande. Du får vad du menar med bra. Ja, men alltså jag tror att för annars hade det ju inte varit så framgångsrikt med de koncepten vi har, alltså där stater har gått in så att säga och liksom så reglerar människors liv. Det har ändå varit rätt framgångsrika samhällssystem på ett sätt. Ja, egentligen. På ett sätt, och det igen så här, nu ska jag inte vara dryg liksom, men det beror på vad du menar med framgångsrik. De kalkylerar ju på en annan sida alltså i slutändan. Instagrams evighetsscrollfunktion är också framgångsrik, men vad fan gör det med oss? Nej, men precis. Alltså att en stat fungerar som en överbeskyddande, eller vad heter det, overbearing mother. Mm. Det funkar för att det finns någonting i oss som mottagare som känner igen det och anpassar oss till det. Men det är fan inte bra eller framgångsrikt. Det funkar, men det är också förödande. Det gör oss svaga. En destruktiv funktionalitet. Ja, precis. Men definitivt att det bygger på någonting. Om vi går tillbaka till det du pratar om med gangster, med gängkriminalitet och gängvåld kopplat till medielogiken. Mm. Ja, det funkar för att sälja lösnummer, för att det är kopplat till våra hjärnors liksom, som rädslosystem. Mm, mm. Men vi kan ju inte sitta här och säga att det är bra eller framgångsrikt. Nej, det är ju direkt regressivt för hela mänskligheten att vi sitter där och liksom pundar kortisol blir det, va? Mm. Som bara så här gör vår amygdala liksom lika svullen som ett traumaoffer. Alltså det är väl inte bra? Nej. Någonting som jag inte vill tappa eller som jag tycker är skitspännande som du skriver om i boken, det är just det här när du, alltså uppdelning mellan praktisk politik och retorisk politik. Mm. Kan du inte förklara den lite? Retorisk politik, då pratar jag en hel del om alltså det som framförs då i tal och skrifter, som framförallt partiprogram. Och den praktiska politiken, det som faktiskt genomförs i form av politiska beslut. Och att det oftast kan finnas en rätt stor åtskillnad, stort glapp mellan de två. Det vill säga att det som sägs är oftast något helt annorlunda än det som faktiskt görs. Och också att man är tvungen till att säga vissa saker för att internt också och för sin egen väljarkår och sånt upprätthålla någon form av bild av att man fortfarande står för typ vissa värderingar. Fast man i praktiken kanske inte alls genomför de typen av... Det vill säga att socialdemokratin skriver sitt partiprogram att vi vill genomföra full sysselsättning. Moderaterna skriver det i sitt partiprogram. Man pratar om det i tal, man pratar om det i första majtal, man skriver debattartiklar om det. Men sen när man väl kommer till den praktiska politiken så genomför man inte ens det. Och ändå fortsätter människor rösta på partier som genomför en politik som de säger att de inte ska genomföra. Och du menar att det alltid har varit så? Det vet jag inte, det kan jag inte svara på. Men jag tror att mekanismerna till det där har nog alltid funnits. Men har det blivit en ökad dissonans mellan politisk retorik och politisk praktik? Ja, men tittar vi på arbetslöshet och sånt så har det ju definitivt blivit det från 70-tal till idag. Jag vet att Olof Palme någon gång, när vi hade kanske 45 000 arbetslösa någon gång i början på 80-talet, och det var någon journalister där som kritiserade och sa, du säger att ni ska sträva efter full sysselsättning, men vi har 45 000 arbetslösa. Hur försvarar du det? Idag har vi flera hundratusen arbetslösa. Och det är ingen som bryr sig. Så att det är klart att det finns en skillnad i det där om man tittar på 70-80-tal fram till idag. Och det är där jag pratar om i min bok om det dubbla medvetandet. Om att det dubbla medvetandet uppstår på något sätt att vi har ett medvetande när vi då lyssnar på de här politikerna och när vi
befinner oss inom de politiska organisationerna eller röstar på de här partierna och hör deras tal och läser deras debattartiklar. Och sen har vi ett annat medvetande när vi faktiskt lever i den världen, i den vardagen där de genomför sin praktiska politik. Och att vi klarar av den här dissonansen mellan vad de säger och vad de faktiskt gör, för att vi skapar en separation i vårt eget medvetande. Ett medvetande som är kopplat till den retoriska politiken och ett medvetande som är kopplat till den praktiska. Och så kan vi bara fortsätta leva i den där existensen på något sätt. Att liksom lura oss själva att så här är det liksom. Alltså det är så här det ska vara. Och den växer fram successivt, den här liksom, den här tudelningen i två medvetanden som vi bär med oss. Det är samma sak som jag skrev någon vetenskaplig artikel om det där också, som jag aldrig har lyckats få publicerad, för det är lite lika svårare än att få en bok publicerad. Men om, som jag skrev om hur det kommer sig att homosexuella röstar på högerextrema partier. Hur kommer det sig att Le Pen fick fler unga homosexuella att rösta på henne än Macron i 2017? När hon själv står för en konservativ familjepolitik och inte alls förespråkar homosexuellas rättigheter. Hur går det ihop? En förklaring är homonationalismen, som handlar om att vi är ingen som står i frontlinjen att företräda era politiska fri- och rättigheter, men vi kommer se till att Europa inte islamiseras och att vi är betydligt bättre alternativ än islam, för att de kommer hugga av era huvuden. Ja, så franska homosexuella är mer rädda för islamister än de är för franska konservativa. Mm. Och då måste de välja mellan. Mm. Mm. Och det finns ju flera sådana konstiga exempel. Jag menar, men det är mycket så hur Miljöpartiet kom in i riksdagen och de åkte runt i Birgerslag, åkte runt i någon liksom gammal Volkswagen-buss som släppte ut en massa diesel från någon katalysator. Och sen samtidigt ska man värna om miljön. Eller Åsa Romsson som åker runt med sin sån här kopparfärd målade liksom båt liksom, som släpper ut gifter i Östersjön, samtidigt som hon pratar om liksom, samtidigt som hon typ så här doktorerar i miljöret och slåss om liksom miljö, alltså hur hänger saker ihop liksom, det är jättekonstigt. Men det är, ideologi överhuvudtaget är ju egentligen bara ett uttryck för våra beteenden och våra känslor, och våra beteenden och känslor kan ju oftast vara väldigt paradoxala. Vi kan ju faktiskt tycka någonting och agera någonting utifrån motsats till det sen i ett annat sammanhang. Det finns ju många sådana extrema exempel. Ett av de extrema kanske är väl alltså Ernst Röhm, som var ledare för SA i Tyskland, alltså brunskjortorna, som var homosexuell och som liksom så privat var öppet homosexuell och var en av de ledande nazisterna. Det är liksom jättekonstigt, nästan hela ledande skiktet inom SA var homosexuella män. Och SA, vad står det för? Stormarbetaljon, alltså stormavdelningarna. Ja. Som sen liksom konkurrerades ut av SS. Mm. Men där han och det ledande skiktet i de SA var homosexuella. Och var öppna med det liksom. Och hur får du ihop det liksom? Det är liksom, det här med ideologi är ju egentligen bara en del i vårt känsloliv och vårt beteende. Och det är, ideologier kan vara lika paradoxala som hur vi är som människor i vardagen så att säga. Vi kan liksom ha... Vi kan vara jätte liksom för homosexuellas rättigheter, så drar vi ändå ett bögskämt. Mm. Om man ska bryta ner det liksom, så att säga. Och då förstorar du upp det, så kan du få regimer som är helt paradoxala i hur de liksom genomför saker och ting. Typ så här. Men så Dubai liksom, som är bara paradoxens... min syster bodde där i 5 år. Som är liksom så här total paradox liksom, i så hårda liksom så islamistiska lagar. Sen har du ändå västerlänningar som är där och som inom vissa fredande zoner får typ supa hur mycket de vill och sådana saker. Och tjejker som tar in liksom prostituerade och tar droger på hotellrummen och liksom sånt här. Alltså, det är liksom, det är alltid, paradoxerna upplever jag alltid blir större och större, desto extremare de politiska ideologierna blir. För det blir alltså ännu extremare i människors beteende och känslor så att säga. Det är extrema känslor och beteenden som ska konkurrera mot varandra. Men det är också, alltså, att förvänta sig att människor ska vara rationella är ju det mest irrationella som finns. Vi är inte rationella varelser. Vi bär en förmåga till rationalitet liksom, i bästa fall. Och sen så styrs vi ju väldigt mycket av både känslor och drifter och begär och
annat som jag antar vi kommer liksom fortsätta försöka sätta ord på de närmsta liksom, miljoner åren. Mm. Men att tro att... optimistisk om vi tror att vi lever en miljon år till. Jag sa inte att vi kommer leva, jag sa att vi kommer försöka sätta ord på. Okay. Vi och vi. Jag menar att det... Det som haltar, och jag ska återkomma också till en analys du gjorde tidigare, det som haltar med den naiva uppfattningen om att ett land kan styras utifrån en ideologi är ju just det att vi är inte ett eller en. Nej. Varken som land eller som... Eller, du och jag är inte heller en. Nej, nej. Vi är inte konsekventa, vi är inte rationella, vi är paradoxala, komplexa, mystiska. Men liksom bara pratar om dividen liksom. Dividen, ja. men också liksom att vi har ju inte heller koll eller kontroll på jättemycket av det vi säger och gör. Och nej, nej. Så varför skulle vi ha koll eller kontroll på vad fan vi röstar på? Nej, eller vad det kommer ifrån? Och att tro att ett land kan styras utifrån en ideologisk utopi går inte. Och det enda sättet att göra det är ju genom socialingenjörskonst eller våld. Och vissa skulle väl claima att socialingenjörskonst är en slags våldsutövande. Ja, men det är det ju på något sätt. Och det blir så intressant att vi på något sätt avkräver från våra politiska företrädare att de inte ska vara paradoxala när vi själva inte är. Just det. Så det är liksom bara... Det finns ju oftast en föreställning om att våra politiska företrädare... Vi är så förbannade på att de inte är som pure på något sätt. Alltså som människor. Och liksom rena. Mm. Men bara vilken människa är det? Mm. Det är liksom så att vi vill skapa någon form av politisk klass som är någon form av övermänniskor. Mm. Fast de egentligen bara, Stigmund Ljunggren brukar prata där rätt mycket om det, typ så här, men politiker bara gnäller och sådana saker, ja, typ så här, men politiker är bara en reflektion av vad du är. Vi får de politiker vi förtjänar. Visst. Så är det liksom, så är det bara. Har du sett den här som Jan Skärman gjorde, hette den Länge leve demokratin kanske, på SVT? Där han vallraffade på riksdagen i ett år typ. Okay. Och hängde där i korridorerna. Och då finns det ett klipp. Och jag vet inte om det kom med i serien, men jag fick av olika anledningar se det innan det sändes. Och då står han och pratar med Maud Olofsson inne i riksdagshuset, och det är liksom, precis innan de ska hålla någon samling i plenisalen. Och så det går runt liksom riksdagsledamöter i bakgrunden, och hon hälsar på vissa, och så tittar hon in i kameran och pratar med Jan Skärman, och så säger hon någonting i stil med... Jag tänker inte ens försöka härma hennes dialekt. Men ja, det är ju inte de skarpaste besticken. Det är inte de vassaste besticken i bestickslådan som hamnar här. Nej. Säger hon. Rakt in i kameran. Men det inkluderar hon sig själv. Yes! Men, och det här är verkligen så här. Det kommer inte från en plats av politikerförakt hos mig. För jag har ju vänner som är politiker, både på liksom kommunal, regional, liksom, på riksdagsnivå. Och fattar också att det är ett så vidrigt jävla jobb. Alltså, det är så otacksamt och det är så slitigt. Och de gör verkligen, många av dem gör sitt absolut bästa. Men precis som du är inne på, att vi på något sätt har en illusion om att det här ska vara våra absoluta ideal. Templet på något sätt. Det är templet liksom, bara det är inte det. Nej, nej, nej. Och de jobbar så här 80 timmars veckor och de ofta liksom mår skit på grund av att de inte räcker till liksom, hos sin familj. Eller, det är vissa alltid... är ju inte ens där. Vissa är inte ens hemma. Nej, vissa är inte ens i riksdagen. Nej, precis. Alltså, vissa är ju, gör inte sitt jobb. Ja? Vissa lyfter ju bara av, det 4 år och är knappt uttagda på voteringarna. Till exempel. Så att det liksom finns båda delarna. Så att, men och någonstans, och jag vill också koppla ihop det till det du var inne på tidigare, på för att som avsluta den loopen jag hade i huvudet, att ett land inte kan styras utifrån en ideologi, för att det rymmer inte paradoxaliteten eller paradoxen. Ja. Och där kanske vi behöver på något sätt både det socialdemokratiska, det nyliberala med en touch av liksom vänsterradikalism och konservatismen som någon slags som inte broms men nersaktare och koppling till var vi kommer ifrån, att behövs inte alltihopa
pågående samtidigt för att rymma vår komplexitet och paradoxalitet. Men för, jo, jag håller med. Sen finns det två olika varianter av konservatismen och meningen. Att det finns en konservatism med egenskap och politisk ideologi. Och sen finns det någon form av typ så primitiv konservatism, det är att vi liksom säger, oj, där är någonting nytt, där kommer vi typ så, att det finns liksom en primitiv reaktion som är konservativ i sig själv, där vi liksom säger att okej, vi ska ta lite lugnt här, det här är något främmande, så där liksom sådär, som är rent liksom, någon form av överlevnadsmekanism. Men det intressanta är ju att konservatismen som ideologi är ju en reaktion mot socialismen och liberalismen, att konservatismen är en anti-ideologi i den meningen. På något sätt att... Hörrni, det går lite för fort. Typ. Ja, ja, men precis. Ja. Jag tror du sa att det var precis så. Jag känner bara med vad den där nya rösten var. Nej, ditt tempo är perfekt. Okej, okay, ja. Okej. Men som socialism och liberalismen uppstod från franska revolutionen om jämlikhetsideal och broderskap och sådana här saker. Och konservatismen är en reaktion mot det där. Man bara, hallå, om det här går... typ at the end så kommer det gå till helvete, vilket också gjorde med skräckväldet och sådana saker när man giljotinerade Tito som människor på några månader. Så att liksom så att det är ju en, det är liksom så här, tes, antites, syntes tänkande som du verkar vara lite inne på. Jag är inte så dialektal i mitt tankesätt, men det är klart att det alltid kommer ske en motreaktion på någonting när någonting uppstår. Sen och den motreaktionen kanske alltid är nödvändig. Sen är det inte säkert att vi måste landa i den motreaktionen och stanna upp där, utan vi kanske måste bara plocka det med oss och sen fortsätter vi gå vidare. Yeah. Så det är inte så att liksom vi måste stanna i konservatismens tågstation liksom, eller, nej. Utan vi kanske bara liksom måste, vi måste i alla fall titta ut när vi passerar. Jag ser det ju inte så mycket som en, det är lätt att se det som någon slags hegeliansk pingismatch liksom. Och det är inte den pendelrörelsen jag är ute efter. Nej. För den går ju liksom på något sätt nästan i sidled. Jag tänker mer som i en framåtrörelse, en energi. Typ som i att åka bil. Och att du hela tiden... Åker du själv då eller tar du med dig någon? Men nu får vi ju samåka. Ja, precis. Ja. Men att du använder de här olika pedalerna. Ja. Och jag har gjort den liknelsen tidigare, tror jag, i den här podden också. Men att du har gasen som är det progressiva, och du har bromsen som är det konservativa, och så har du kopplingen som är det liberala. Och om du bara har en gaspedal så kommer du köra för fort och rakt in i ett träd. Om du bara har en bromspedal kommer du röra dig. Om du inte har kopplingen så kan du inte sätta dig i friläge. Nej, men exakt. Så du behöver tre pedaler. Du måste förstå bakgrunden till varför de har... Klart, man är man socialist så vill man ju ha socialism, men du måste förstå varför de andra två ideologierna existerar. Och du måste se till att du inkorporerar vissa element i din egen eget styre, så att säga, eller din egen vision, så att din vision inte kantrar och de får liksom växer upp och bara tar över. Exakt, om man skulle fortsätta den metaforen, då blir ju socialisten den som gillar att köra fort. Ja, precis. Okej, men du behöver fortfarande en broms och en koppling. Ja. Så att du behöver det konservativa elementet och du behöver det liberala elementet. Ja. Även om du är socialist, absolut, så är du aldrig bara, du har inte bara en gaspedal. Nej, i din bil. Exakt. Och även om du är konservativ så behöver du också lite gas. Ja. Jag stagnerar då, så kommer du bara inte hända någonting. Exakt. Så att, nej, jag tror att den metaforen är giltig, så att säga. Det är absolut. Hur länge har vi hållit på egentligen? Jag har ingen koll på tiden längre, känner jag. En timme och 45 minuter. Ja, vad säger du? Är det någonting mer vi behöver? Nu klev liksom folkbildaren och pedagogen i mig fram och tänkte så här, har vi avslutat det vi ville berätta om boken? Ja, i stora drag tycker jag. Och det finns ju mycket i den om man vill ju läsa den, som man små grejer och sådana saker som man kan få via det som du bör plocka upp här, för det blir så mycket sidospår. Jag tycker bara den här Palmemyten är rätt intressant. Ja. Och det är väl läge att kanske prata lite Palme, speciellt med tanke på den här tv-serien som, vad heter det? Den oskyldige mördaren? Nej. Heter det Den oskyldige? Nej. Det är otänkbara. Oskyldig mördare känns lite så jobbigt. Spoiler. Har du sett den? Nej, och jag vet inte om jag kommer att vilja se den. Den osannolika mördaren. Jag tror inte ens att jag kommer att vilja se den, för att jag anser på något sätt att den ur ett moraliskt perspektiv
för att den utgänger honom delvis som mördare, som jag fattat det som, och även hans exfru som någon form av sammanblandad i detta. Och att jag tycker att det blir både förtal av avliden och även förtal av levande. Så jag kan faktiskt inte säga det ur rent moraliskt perspektiv. Ja, det är ju en hårfin gräns mellan spekulation och förtal. Ja, och jag tror att till och med gjort en polisanmälan om förtal av avliden kring detta. Så att det, jag visste inte att man kan förtala en person som har gått bort. Då har vi diskussioner om det också när de Stig Engström pekades ju ut av det här i samband med den här presskonferensen i juni 2020, att det var snoddadevis förtal av avliden. Och jag tycker, jag tror inte på att det är Stig Engström. Men vi ska inte prata på Palmemord nu, för det är ju... Här kom ett frö till nästa samtal, känner jag. Ja, kanske det. Palme är ju en väldigt stark myt inom socialdemokratin. Och den myten har ju blivit starkare för att han mördades. Hade han inte blivit mördad så hade myten inte varit lika stark. Kurt Cobain. Ja, men precis. Mm. Exakt. Så att det är... så är det. Och den myten har odlat både av vänstern och högern. Det vill säga att inom vänstern säger att hade han fått fortsätta leva så hade nyliberalismen aldrig kommit. Och inom högern är det han fått fortsätta leva så hade han förvandlat Sverige till en sovjetisk satellitstat. För det var han bara 2 månader senare skulle han på en statsbesök i Moskva. Och så var ju teorin om att han ska gå dit och få nya order från Sovjet. Finns inom högerkretsar resonemang kring det där. Men det intressanta är ju att Olof Palme var ju ingen vänstersusse. Han var ju ingen radikal socialist. Han var ju liksom en pragmatiker. För han, när vänstervågen kom på 60-70-talet så försökte han liksom, hur parerar vi oss igenom denna? Utan liksom helt blicka vänster, liksom de här vänster extrema grupperna. Och när högervågen kom på 80-talet, så hur lyckas vi liksom zigzacka oss igenom det här? Så han var en pragmatiker, en mittensusse och inte alls det här radikala socialistiska helgonet som han har framfört som inom vänsterrörelsen. Och när han väl mördades, det var ju val 85 och det skulle vara ett val 88. Han mördades i februari 86. Jag har väldigt svårt att säga att han skulle ha lett valrörelsen 88. Ingvar Carlsson skriver också om det i sin första memoarbok som heter I skuggan av Olof Palme, att både han och Palme var på väg bort från politiken. De hade ändå hållit på med det här sedan 60-talet, liksom i 20 år. Och jag hade ju arbetat med Erlander och sådana saker. Så de var rätt trötta på det egentligen. Sen fick ju Ingvar Carlsson ofrivilligt bli partiledare i 10 år. Efter att en av hans närmaste kompisar blev mördade. Den här mytbilden som finns både inom högern och vänstern kring Olof Palme är väldigt falsk, skulle jag vilja säga. Och den har ju levt vidare också, för när Stefan Löfven blev vald som partiordförande så ringde han Lisbeth för att få hennes förtroende. Liksom det vill säga att hon... Förtroende eller välsignelse? Det är välsignelse på något sätt. Jag tror han... Det låter mer symboliskt än praktiskt. Men han sa förtroende, tror jag, men det var ju någon mening för välsignelse. Ja. Eftersom hon inte... Nej, det är lugnt. Välsignelse. Och det sa ju också väldigt mycket om matriarken. Som är kvar på något sätt. Och som har axlat sin patriarkens mantel efter att han mördades. Det blir nästan som Shakespeare. Liksom. Verkligen. Alltså det är väldigt sådär. Och det är väldigt mycket liksom de där starka liksom arketyperna och mytbilderna och sånt liksom. Men ta allt det här med Brantingmonumentet framför Edelborgen liksom. Han står och håller något brandtal liksom, med folkmassan. Ta alla de här bilderna som med den här arbetaren, som liksom, den här muskulösa arbetaren från 30-talet, som egentligen inte är jätteolikt de här nazistiska, ariska bilderna som bygger liksom, den nazistiska. Liksom. Alltså, det är mycket sånt där. Liksom, lite ikoniskt och väldigt mytologiskt. Sådär, absolut, politiskt, religiöst. Och som jag sagt innan, det finns i alla politiska rörelser mer eller mindre, men socialdemokratin och arbetarrörelsen både i Sverige och internationellt har odlat det väldigt starkt. Det kom ju ut någon bok nu i år också som heter just den där socialismens romantiken och sånt där, väldigt mycket om att
slutet på 1800-talet och början på 1900-talet så hade man väldigt mycket den här romantiserade propaganda, fifforna och sånt också, med liksom någon form av socialistisk örd som kom och liksom den här arbetaren, den här muskulösa arbetaren som stod med en stor slägga och såna saker. De där bilderna som liksom inte är förankrade i verkligheten. Och Palme är ju en del av det där. Och jag är väldigt inspirerad av Palme. Jag tyckte han var en fantastisk retoriker bland annat. Mm. Men det är också intressant som jag pratade om innan att många av de talen han höll, de var samtidigt inte förankrade i hans praktiska politik. När han pratade om införandet av ekonomisk demokrati och sånt, det var ingenting som han drev. Han gillade inte ens löntagarfonderna. Han var själv beredd att avgå som partiordförande för att han inte ville genomföra löntagarfonderna. Och då var han alltså väl var drivande till att när man väl anammade dem på kongressen 78 att man skrev löntagarfonder istället för löntagarfonderna, vilket gjorde att man inte förband sig till LOs beslut att man egentligen kunde införa vilka typer av löntagarfonder som helst. Så att en taktiserande person på många sätt. Så den mytbilden kring honom är väldigt stark. Och jag var faktiskt nu på 35 års, bara för att själv odla min egen Palme-mytologi. Så var jag på plats vid samma tidpunkt där han mördades i februari, 35 år senare. För att kolla liksom bara den här känslan. Första gången jag var där så kändes det väldigt, väldigt speciellt. Och när man gick upp från de där trapporna och tittade ner att här en gång har mördaren sprungit. Men det handlar också väldigt mycket om att man har sett den där rekonstruktionen i tv så många gånger. Mm. Och, men när man har aldrig varit på plats, vilket när man väl är där så känns det nästan som att man är en fantasi på något sätt. Eller man går in i någon värld som man har bara har fått titta igenom i nyckelhålet på och så är man där på plats. Jag tycker nästan det var en religiös upplevelse. Mm. Och, ja, med tanke på vad du har berättat så, och liksom hela den religiösa logiken kring det ideologiska så blir det ju det. Precis. Det är ju som att du åker till Mecka och drar ett varv runt stenen. Men det är samma sak om du går ett första maj-tåg. Eller om du ställer dig på en kongress med 300 personer från internationalen. Mm. Det är något religiöst i det där. Jag har spelat på Sossarnas kongress med mitt band. Ja, okay. Det var en speciell tillställning. Ja. Mm. Det var det här 20. Det var när det måste ju varit när Mona skulle ta över 2007, ja, precis. För hon gjorde väl det på den kongressen då, antar jag. Vadå? Tog över ordförande. Ja, precis. Jag är 2007, mars 2007. Exakt, då spelade vi där. Okay. Gillar Göran Persson där? Nej. Han hatar oss. Men Mona. Precis. Mona gillar oss. Hon har alltid gillat invandrare och sånt. Vad sa du? Hon har alltid gillat invandrare. Göran Persson var lite mer konstigt. Precis. Han gillar inte, han tolererar oss. Exakt. Nej, nu är inte Göran här för att försvara sig. Vad var min poäng med det? Jo, jag skulle knyta tillbaka till det du pratade om med. Du sa att även Palmes retorik skilde sig från hans praktiskt politiska arbete och det här med de dubbla medvetandena. Mm, mm. Och någonstans så tror jag att folk vet det här. Mm. Alltså någonstans så vet vi det och ibland kallar vi det för hyckleri, vi kallar det för liksom brutna politiska löften. Mm. Men gång på gång så fortsätter vi liksom ställa oss upp, borsta av oss besvikelsens grus och hoppas igen på att den här gången kommer de göra som de sagt. Mm. Men det kanske inte är det som är politik. Nej. För då funderar jag på, okej, nu är det ju valrörelse nästa år. Ska vi lyssna på vad de säger eller ska vi se tillbaka på vad de har gjort? Alltså det de säger är ju inte totalt motsats till vad som faktiskt kommer att ske. Alltså det är liksom, för det går ju inte riktigt heller. Du kan inte säga någonting och sen göra totala motsatser. Det går absolut. Det kan 2015 var väldigt bra exempel på det. Jo, det är det ju. Men det är liksom, mitt Europa bygger inga fan också. Men det är också den här, stäng! Men det är också den här krisen som jag pratar om innan och möjlighetsfönstret som gör att man helt plötsligt bara kan landa om. Och det är intressant, jag tycker, internt, för att jag var ju fortfarande partipolitiskt aktiv när Ystad. Och hur snabbt det vände, alltså från att vi hade en mentalitet inom partiet till att vi inte överhuvudtaget fick prata om de här frågorna. Tills att det var helt normalt. Som vi alltid hade pratat om det. Det skiftet skedde bara på några veckor. Mm.
Alltså jag har aldrig varit med om något liknande faktiskt. Jag förstår att Ola Wong blev knäpp. Ja, jag förstår. Men liksom alltså det där alltså och det var alltså och jag står på distriktskongressen i Skåne liksom 2016 måste det vara, ja. För det var efter krisen hösten 2015 och det är vissa då som har motionerat, studenter och SSU bland annat, att vi måste luckra upp de här nya liksom, kraven för vi måste ha en fri invandring och sådana saker. Och majoriteten på kongressen bara, nej, men vi kör på detta. Vi kör liksom det som partiledningen har bestämt, det är så liksom. Men det handlar också delvis om att man måste rätta sig efter någon auktoritet och som finns väldigt mycket inom den socialdemokratiska arbetarrörelsen. Kanske mer inom, än inom andra partier. Men den där skiftningen så där fort att man överhuvudtaget, var det någon, vi hade någon sekreterare inom i arbetarkommun som var så född på 40-talet och sånt där som hade rätt så konservativa åsikter och som ibland bubblade upp och som han fick aldrig höra för det där och liksom blev liksom rätt snabbt när tystad så där. Sen det han tyckte var ju helt plötsligt vad alla tyckte sen helt plötsligt. Och det där tycker jag är där är väldigt fascinerande och lite läskigt också när alla saker och ting går så fort. Att var det genuint innan eller är det var det genuint innan och inte genuint nu? Just det. Eller var det inte genuint innan men genuint nu? Eller var båda två genuina? Ja. Yeah. Och om båda två är genuina att man kan gå så fort från två olika sådana rent känslomässiga lägen, inte bara mekaniskt åsiktsmässigt utan en känslomässig uppfattning. Mm. Det är rätt intressant rätt mycket om människor i så fall i stort. Inte bara om socialdemokrater utan människor i stort. Att man kan faktiskt skifta så pass mycket. Yeah. Så att, och du är inte längre... Jag är medlem. Jag var på möte redan förra veckan. Fast mitt första möte på 2,5 år faktiskt. Ja. Jag är medlem. Jag ska faktiskt nattvandra ut. Jag tänkte berätta vilken förort det är. Men nästa fredag ska jag ut och nattvandra. Ut i en förort tillsammans med några sossar. Är det ett vanligt socialdemokratiskt sakrament? Jag vet inte om det här. Jag har inte nattvandrat någonting innan i alla fall. Men tydligen så verkar det vara något sånt här att man kanske nattvandrar. Så att jag tyckte det var kul att hänga med på det. Mm. Så att men jag får se. Jag har satt i kommunfullmäktige i Ystad ju. Men var vice ordförande där kommunfullmäktige. Men jag känner att kommunpolitiken är ingenting som lockar. Men jag skulle nog kunna tänka mig att fortsätta verka inom socialdemokratin. Vilket också låter paradoxalt också när jag suttit och pratat om socialdemokratins många baksidor. Och den här boken väldigt mycket är just en historisk beskrivning om socialdemokratin och vad socialdemokratins brister. Men socialdemokratin är också intressant för att socialdemokratin som Stigmund Ljunggren säger också att är en ideologisk mosaik. Det vill säga att det finns massor med olika små stenar överallt inom socialdemokratin som rörelse. Och där jag känner att det jag står för skulle kunna utgöra en liten sån här sten som skulle kunna liksom ändå ha viss påverkan sen på samhällsförändringen. För det är ju fortfarande ett statsbärande parti. Det är det största partiet i Sverige. Och jag tror också att som jag kan säga det så finns nog inget politiskt parti just nu som faktiskt har den kapaciteten att kunna göra de faktiska samhällsförändringarna som behövs. Men då krävs det också ett nytänkande så att säga. Men som ren liksom institution på något sätt så tror jag faktiskt att det är det parti som har den kraften. Mm. Jag följer ditt eller dina nästa steg med spänning både inom politiken och inom bokskrivandet. Mm. Så den nya boken som handlar om fascism och nazism. Mm. När får vi läsa den? Då dröjer jag. Jag måste få något stipendium först i så fall så att jag kan sitta och skriva. Det blir jobbet när man ska jobba heltid och skriva böcker på fritid. Så att, det beror på lite om jag får ett stipendium eller liknande. Annars kommer det dröja länge innan det är klart. Mm. Så att,
Ja, men det ser vi fram emot. Och vill man läsa mer av dig förutom den här fantastiska boken Kampen om Sverige från socialism till nyliberalism som finns ute att köpa, vad hittar man den lättast? Det är Adlibris Bokus. Yes. Perfekt. Ja. Och så kan man ju också läsa dina artiklar i Kvartal och så sa du någon mer. Dagens Arena. Dagens Arena. Mm. Var är du mest aktiv på sociala medier? Jag hänger ju lite med dig på Instagram, vet jag. Jag är faktiskt inte så jättemycket aktiv. Min Instagram är stängd också, det kan man inte gå ut. Det är min Facebook också, och twittrar jag typ ingenting på. Jag gjorde en Twitter om Wallenberg någon gång när han dog, och det blev ett jävla ramaskri. Blev intervjuad i Stallander och sånt. Jag skrev typ när han dog, så sa jag one down, time to go. Too soon! Mike! Och det blev ett jävla... Det var sådär. Vilka är de andra nio då? Ja, exakt. Percy Nilegård sa det någon gång i någon här sketch, så jag ville så parafrasera honom när han avskedar Marie på den här, har du sett Percy tårar? Ja. När han ska avskeda henne. Så ska tas, bolshevik. One down, ten to go. Och så bara... Så jag gjorde en parafrasering på den. Mm. Men, ja. Så ni kan inte följa Mike på Twitter, Facebook Instagram, men in och läs artiklarna i Dagens Arena och Kvartal. Det blir lite debattartiklar ibland kommer från mig, men jag är inte så mycket på sociala medier, jag är ingen offentlig person på det sättet. Du lägger din tid på att skriva bra böcker istället. Ja, exakt. Istället för att twittra. Gött för oss. Förstått. Du, tack snälla för det här samtalet. Det känns som att vi skulle kunna prata i flera timmar till. Och det gör jag gärna, så att välkommen tillbaka anytime. Tack så mycket. Det är bara att säga till, så snackar vi mer. Palmemord kanske. Då ska vi prata mer om filmer. Vi ska sitta och spoila filmer i två timmar. Ja, absolut. Tack, Mike. Tack så mycket.